Vi är redo att dra igång dagens liveshow med kneg och deg. Varmt välkomna ska ni vara! Syftet med Knegodeg och Deg är att identifiera behov, problem och möjligheter för ledare, arbetare, entreprenörer och företag och samskapa lösningar. Principerna för samtalet är att Lyssna för att förstå Lär in och lär ut Lös problem tillsammans vi har fyra knegare med oss idag. De är bara tre runt bordet just nu, men snart är de fyra, jag lovar. Vi, är vi. vi har... Ja. Är vi fyra? Vem är det vi har Sebastian Tibbling, Miriam Johansson, Annika Dopping och Micke Gunnarsson. Varmt välkomna ska ni vara. Tackar, mm. tackar. Tack, tack. Tack, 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 tack. Dagens ämne lyder... Ledare och hjälpare. Uh. Och vi kommer börja allting med en insäckning som... Där du delar med dig om ett arbetsrelaterat problem som skulle vara värdefullt att få hjälp, tips eller stöd med. Och vi börjar med Sebbe, varsågod. Oh, wow. Yes. Ja, men wow, checka in med en utmaning, ett arbetsrelaterat problem. Eh, ja, jag vill inte spoila för mycket av mina spaningar, tänker jag. Men eh, det, jag skulle säga att Eh, en utmaning som jag ändå känner eh, är lite sådär eftersläpande efter pandemin är ju, vart ska vi vara någonstans? Eh, jag driver ju lite olika företag och, och det är den här liksom, balansen av att vara tillsammans och samskapa, mötas och att väldigt mycket ska ske eh, digitalt. Så jag skulle säga att eh, vad, jag har ju som sagt en spaning här. Men, men eh, ja... nu gör en trailer nu på din spaning. Ja, men det är kanske en liten trailing. Så det kör är... Spaningen, kör spaningen ja, Sebbe. Jag kör spaningen. <laughs> nej, men och det är väl, är det dags för lite... Jag tror det kommer bli tydligare läge nu, lite hårdare tag eh, gällande eh, att ses. Att faktiskt mötas som människor, som medarbetare och så vidare. Och eh, där jag ser två tydliga. Det ena är ju de här som faktiskt får energi, gillar att komma till kontoret, vill mötas, vill samskapa. Och sen har vi de, jag tror de kallar sig för kaffevisare. Det finns någon som kommer in och dricker kaffe och visar sig. Jag vet inte, jag såg det i något flöde förbi. kom förbi. Underbar, underbar. Eh, man visar upp sig med en kopp kaffe för att cheferna ska bli nöjda. Mm. Eh, och jag tänker ju dels utmaningen som ledare med eh, att faktiskt se hur folk mår, hur de trivs, hur de har det och stötta. Kanske hjälpa Alltså support. hur ska man kunna supporta sina medarbetare? Eh, och där, ja, jag ser utmaningar i det. Och jag känner att vi själva har pendlat väldigt mycket fram och tillbaka. Liksom. Eh, hur vi ska göra i våra företag. Vi vill ha friheten, vi vill ha möjligheten att liksom, styra så mycket som möjligt. Men jag ser att det, det är svårt att bygga stark kultur tillsammans. Jättebra ämne! Jättebra mm. första start. Jag är helt med på det. För jag uppfattar det som att vi lever i ett stort experiment när det gäller mm. arbetsplatser just nu. Det är så många saker som står och, och tippar. Det finns liksom ingen forskning på efter pandemin, vad, eller post-covid. Mm. Vad har hänt på arbetsplatserna med ledarskapet? Liksom, psykologin? Så det är riktigt bra spaning, absolut. Vi går vidare till dig där Miriam. Jaha. Varsågod. Mm. Varsågod. Får jag protestera lite grann? Ja. ja äntligen. Nej, men så här, vi, jag kom in för bokstavligt talat fyra minuter sedan. Det här är ju så coolt för jag älskar ju när det är on the edge. Och så sitter jag här på, vid ett runt bord med, med tre vassa hjärnor som jag inte vet så mycket om. Vi har inte fått någon introduktion. Jag fick en kopp kaffe av Kalle, så vänligt, och så bara bam, säger, Nu kör Vad ska vi prata om? Okej! Okay. Så här, eh. Gröna Lund, vi bara hoppar in in i hoppa ja. in. <laughs> Precis. Så att, det här, eh, nu har jag börjat begripa lite grann vad det är vi ska prata om och vilket format och sådär. Men jag tänker också för, för, för min skull, en kort introduktion av vilka vi är och vad gör vi här och, och varför sitter ni bakom skärmen? Varför inte får vi se vad, vad ni... Alltså jag blir ju bara nyfiken naturligtvis, mm. för det här är ett jättehäftigt mm. koncept. Uh, släng in fyra människor, tala inte om vad som ska hända, och så kör vi bara liksom, ett övergivande schema. Så att, um, och Annika, du sa, kan jag slippa introducera? Så att de, den har redan liksom, löst sig. Så är det according to the book, att vi kan ha en sån här... Bara berätta för lyssnarna eller tittarna, vad är vi för människor egentligen, och vad gör vi här och varför? Ja, absolut. Jag tror du redan var igång, med det ja Uh, Okej, okay. så jag tar uh, stafettpinnen då. På den delen. Nej, men, jättekort om mig. Uh, 55-årig tvåbarnsmamma med egen, uh, egen låda. Uh, jag jobbar med organisationer, jag jobbar med individer, jag jobbar som chefscoach. Jag har lite ideella uh, spännande uh, uppgifter som jag jobbar med. Uh, bland annat Gamla stan, som jag tycker är en stor vit fläck på kartan i Stockholm. Uh, Ja, utan att gå in för mycket på det. Eh, jag älskar ju den här typen av samtal och är mycket för att vi ska sluta reagera och börja reflektera mer, vilket också då är en trailer till min spaning, en av mina spaningar. Eh, så. Eh, jag slutar där, för jag kan prata hela eftermiddagen om, om spännande saker, men ja. Eh, mm. Samtalsextremist skulle jag väl inte säga att jag är, även om jag har den här snygga hoodien som ni går omkring med här inne, men samtalsaktivist. Jag tror inte vi kommer någonstans utan att börja snacka med varandra. Och det här är ju en form av samtal. Mm. Så att jag är jätteglad att jag är här. Verkligen. Mm. Det är vi också Miriam. Tack ja, så mycket. Tack. Mm. Någon som vi vi... Vill... Ja, Vi går vidare till Micke. Där då. Ja, nu är du satt agendan. Jag? Jag, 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 jag tänker också så här, när man, det är så lätt att man halkar i... Jag tycker också det här samtalet, det här mötet för mig symboliserar hur enkelt det också bara kan vara. Att bara mötas. Vi behöver inte veta så mycket. Ofta vill vi ha kontroll, vem är du, vad har du för bara alltså så jag kan... Men att bara som mänsklig form, bara sitta här och se vad som händer, och ha full tillit till att det enda vi blir är väl, ja, två timmar närmare döden typ. Det är det enda som kommer hända och, och att det inte bli så... Uh, uh, gå in i, som du säger också, reagera eller prestation utan att bara få njuta, nu-njuta lite. Här. Uh, och se vad det, vad det tar sig. Liksom. Att inte glömma bort att bara få vara lite människa ibland och slappna av i det. Uh, jag vet inte vad jag ska säga om mig liksom. Uh, ja. Jag har jag, liksom tillbringat de, de senaste 15 åren i alla fall och liksom, försökt leva på kärlek tror jag. Det har varit mm. nog affär, mitt why i mitt bolag liksom. Att hur kan jag bidra till mer någon slags både inre kärlek för mig men också vad, vad, vad kan den här planeten behöva? Och jag har jobbat mycket med barn och unga och människor som jobbar med barn och unga. Och sen att det har tagit sig uttryck om jag tror också mötet, vi måste möta människor. Och sen om det är då och då genom att man föreläser eller skriver böcker eller samtal, projekt, startar skolor spelar egentligen ingen roll men för mig har det varit så viktigt att, att efter själv liksom kött slut på mig totalt liksom i strävan. Att bli något. Det är det intressant att det är först när vi har gjort ja, det som vi vaknar. Tack gud för lidandet, ja. så att vi kan ja. få chans att vakna ja. upp till en plats där man kan börja känna vad som är viktigt på riktigt, i alla mm. fall för mig själv. Mm. Sen menar inte jag att jag har någon för sig för någon annan mer än mig själv. Men så att jag, jag, jag känner också att just nu i all den, vad ska jag säga, kollektiv rädsla och förvirring som jag kan uppleva i det trycket som är på många av oss, våra barn och unga, så kan jag uppleva att att det kanske är någon större kollektiv utmattning som ska ske nu för att vi ska kanske vakna upp. Eh, och jag, jag försöker väl... Det är väl det jag gör just nu. Jag har hållit på med sociala medier i 13 år, haft mycket följare och sådär men för ett halvår sedan la jag ner och jag kände, nej, mm. nej. Nu säljer jag allt eller skänk, allt jag äger och flyttar ut i skogen istället och bara, nej. Jag orkar inte. Alltså, jag, jag vill testa något annat än att vara i den här, det här systemet. Har du något arbetsrelaterat problem, mycket? Ja, men det är nog att våga släppa taget om tanken om arbete. Alltså våga vara med det gröna, lugna systemet och våga vila. Jag har inte vågat det hela mitt liv. Jag har varit i något slags blått driv och rött rädsla. Så att jag har inte vågat lägga mig till ro. Vila i frid tror man att man ska dö. Jag vill vila i frid innan jag dör. Och det känner jag att det måste jag, det måste, jag måste få ta mig till den platsen. Så det är nog det mest arbetsrelaterade. Hur vågar jag släppa min tanke om att jag måste vara i arbete och vara något i det? Hur kan jag sluta identifiera mig med arbete liksom? – Tror du det är så många som behöver höra det du säger nu? Och att det finns en inre längtan i väldigt många att göra precis så. Jag tog ett år ledigt, jag jobbade mitt sista kontorsjobb jag hade, 9 5 eller 7-4, i januari förra året. Um, och har egentligen tagit den här tiden för att få ner fötterna på marken igen mm. och inte hoppa in i nästa anställning, inte sitta fast i det operativsystemet som har styrt mig de första 54 åren. Mm. Så jag tycker jättemycket om det du säger. Vila lägger på på din t-shirt. Ja, precis. Medans du i Ja, men det du säger också om att leva här och nu. Ja. Och jag tror att, att där vi är i världen just nu. Vi har redan allt vi behöver för att skapa den framtid som vi och planeten behöver, men vi behöver också stanna upp och reflektera mer än vad vi gör idag. Och det lär vi, har vi inte lärt oss. Resurserna finns ju. Alltså, Pengarna för det finns. Utan det är, men, det, men, sen, men om jag då, då tänker också att jag vilar så himla mycket idag i att det finns en plan, livet har en plan för oss. Vi tror att vi ska luska ut detta i våra små hjärnor och förstå. Men det finns något större som bär oss. Det är bara att titta ut en sol, liksom en liksom stjärnklar natt. Att vi är hållna. Men av någon anledning så har vi liksom bytt ut vår tro på livet mot pengar och andra saker. Alltså så att vi jag tror vi, vi behöver... För mig är det viktigt med någon slags uppkoppling och då menar jag inte wifi utan jag menar uppkoppling till kärlek till något större som gör att jag kan vila och våga ge mig tillåtelsen att veta att jag är hållen och att allt går alltid precis som det ska. Om jag låter det få göra det. Så jag, jag skrev någon grej igår i min app så liksom att... Och det är inget religiöst egentligen men jag, tycker jag, jag har börjat våga använda ordet Gud ibland. Gud, kärlek, livet är större men just att jag är alltid nu och Gud ligger alltid steget före och fixa det här så att jag kan mer tillit till flowet. Så fort jag försöker störa ordningen, lägga mig för mycket i det här arbetet så blir det bara jobbigt. Jag märker det genom min egen skull... Mm. eller så att... Eh, ja, så att det är viktigt för mig att vara människa men också förstå att jag, att jag finns så mycket mer än att vara människa. Att jag hittar den kopplingen. Det finns någonting där, meningen med livet. Så. Ja. När du säger ja. det så tänker jag, vad är meningen? Ja, varför är jag här? Ja. Men jag tänker också på det du sa med, vi har allt. Eh, väldigt tydligt till exempel för mig är att vi börjar rensa ut hemma. Ni vet är är liksom, kaos eller ordning. Vi börjar rensa ut, vi ska sälja vår lägenhet. Och så helt plötsligt så börjar jag trivas jättemycket av att jag liksom, får ordning på saker. Du vet, den bokhyllan som har stått... vill inte sälja och längre. <laughs> Nej men... Och man rensar bort saker och här är jag klar med. Och, och när man rensar bort, till exempel och stänger av sociala medier eller slutar göra saker. Eller börja, alltså, det är då man också upptäcker hur fantastiskt många saker det är. Mm. för att man har inte har tid att uppleva någonting för att allting, det blir liksom som en enda så gägga. Jag stängde av sociala medier, plus slutade läsa tidningar mm. efter en helg jag hade varit på. Eh, och helt plötsligt så kunde jag efter några veckor börja tänka, jag kunde hålla kvar en tanke. Jag gick på en promenad och tänkte samma tanke. Jag bara, mm. vad fan är det som händer? Jag, jag kan gå och tänka på en sak, wow! Mm. Alltså det var typ... Eh, Nästan religiöst låter ja. det. Ja. Mm. Precis. Mm. Vi har, vi har ju den förmågan, men den har ju på något sätt den har ju försvunnit under alla andra lager av det vi mm. tror att vi ska göra och det vi tror att mm. vi behöver lyckas med eller inbillar oss. Vad vill du checka in med, Annika? Mm. Annika Dopping heter jag och är, är väldigt fascinerad av just kommunikation och möten. brukar ofta leda konferenser eller göra poddar eller så när jag är väldigt förberedd och vet exakt vad jag vill att gästerna ska dela med sig av för godbitar. Och eh, när jag då fick frågan att här, du kommer inte veta vilka de andra tre är, det är två timmar och ingen ledare utan alla kör. Så sa jag att då vill jag tänka en timme om jag kan undvika att ta över och vara moderator utan låta det vara organiskt. Och så tänker jag på, jag får tusen associationer av det ni säger för jag har en väldigt associativ hjärna. Jag bara fångar några bollar. Det ena var det här du säger, rensa, rensa hemma och liksom sortera ut. Då tänker jag på en indianhövding, Chief Foreign Lyons som jag har gjort många TV-program med som TV-producent och mött många gånger. Och han sa, ja vi brukar alltid säga, vem kommer högst upp på visdomens berg? Mm. Den som har lättast packning. <laughs> mm. De andra liksom drunknar där. Det var en sån association. Sen tycker jag det är underbart med det som du säger Miriam, med att inte reagera på allting mm. utan hinna reflektera och, och se den, den stora bilden istället för att fragmentera alltihopa. Eh, och så tänker jag på en, en finsk teolog och författare, Thomas Hells, Tommy Hellsten, som jag hade med i ett tv-program, som sa att om man inte eh, tro, litar på att man är buren av livet, då vill man kontrollera det istället för att leva det. Och det tycker jag, det finns så mycket kloka, förr hade vi ju sådana här visdomsord som vi ville påminnas om, ordspråk och så, varav en del inte fungerar särskilt Bra om jag kniper in en av de spaningar som vi har ombetts komma med, så har ju vi i Sverige haft såna ordspråk som eh, ärlighet vara längst, ett gott samvete är bästa huvudkudden och man ska tala sanning det är långt. Och jag vill varmt rekommendera en bok som jag håller upp här som heter Marionetterna av Ingrid Karlberg som är författare, journalist och akademiledamot som har skrivit om Raoul Wallenberg och Nobel, eh, Nobel bland annat och här beskriver hon hur den propaganda och desinformationsmekanism som råder överallt omkring oss just nu eh, skapades, knådades fram eh, mellan Världskrigen, en, ett geni på PR kan man säga, Wilhelm Münzenberg som i Tyskland och Paris stödde Lenin och Stalin med att inte tala om hur det är utan hur det synes vara. Det är det enda som spelar roll. Hur kan vi få det här att verka? Hur kan vi exploatera sociala spänningar, splittra människor, driva våra agendor utan att folk förstår? Och det är så relevant för oss här och, dag, och här idag. Och förstå att det är inte alla som har vuxit upp med ärlighet att vara längst och, och ett gott samvete är bästa huvudkudden utan man, det, syftar det här, våra, eller gynnar det vår, vårt syfte, vår agenda. Då säger vi det. Det spelar ingen roll om det är sant eller inte. Kommer det här att driva och vi måste våga ifrågasätta oss själva mycket mer. Vi måste våga fundera, är jag indoktrinerad? Har jag en gammal förlegad syn? Kan jag lära mig något och lyssna på sådana som jag tycker verkar ha idiotiska åsikter som jag inte tror mig dela. Kan jag få ny, en, en ny insikt mm. som kan göra att jag agerar, mognar och så? Det tror jag är jätteviktigt. Alltså vi pratar ju om det här med källkritik, men, men vi måste göra det ännu, ännu mer. I, i, ifrågasätta våra egna källor mycket mera som vi har liksom gamla. Så den, den tycker jag borde vara obligatorisk för att förstå vad vi är utsatta för. Mm. Eh, samma av Putin och, och Trump och många av de här mm. auktoritära. De har lärt sig av den här fenomenet, hur man kan ha lite sanningar så att man tror det här stämmer säkert och så krydda in mm. det man vill driva. Och det är, vi är väldigt utlämnade om vi inte förstår hur det fungerar. Det var just en just. av mina spaningar. Mm. Ja, för det, det handlar ju om mm. vår, ska man säga, vår kapacitet att tänka om hur vi tänker. Just det. det är en ganska cool fråga att ställa sig lite då och då när någonting händer, det där går ifrån att reagera till och reflektera. Mm. När någonting är Hur tänker jag just nu? Mm. Vad är mina tankemönster? Tänker jag annorlunda idag än vad jag gjorde för en vecka sedan eller ett år sedan? Mm. Är det möjligt för mig att reagera annorlunda här och nu? Mm. Hela, bara öppna den frågan. Eller vem. en annan som jag använder när jag är så mest stressad. Vem vill jag vara här och nu? Mm. Också en fantastisk fråga. Vill jag vara en stressad individ som tittar på klockan och, och, och har kort stubin eller så? Eller vill jag bara... Så egentligen är det att reflektera hur man reagerar också. Precis. För att någonstans så säger det någonting om en själv också och hur man påverkas av världen eller av sina medmänniskor och så vidare. Och det är ganska läskigt och det är ganska ovant. Och vart i kroppen känns det? Eh, vad är det för känsla Är det på riktigt? Eh, mm. Att... Det ska vi ju lära oss när vi växer upp. Mm. Ja, det får vi inte särskilt mycket kunskap ja. om. Eller? Kanske, ja, men efter den här spaningen ja. och den där ja. grejer. Precis. Men det är väl också, och det kanske låter lite halvflum, men jag tycker också en viktig resa för mig. Jag tänker när jag jobbar på mycket ungdomar som kanske ja, men som inte har haft alla bästa förutsättningar och kanske inte kunnat gå i skola och sådär. Att, också, att det är så lätt också att vi identifierar oss, jag tror ett av våra största problem, är, ett stort problem idag är att vi identifierar oss som människor med saker vi inte kan vara. Alltså vi identifierar oss med våra tankar, att vi, att vi, att vi också börjar fundera på, är jag mina tankar? Är jag mina känslor? Är jag ens min kropp? Vissa, jag har haft perioder i mitt liv där jag identifierar mig med en bil, med en klocka och tror att mitt värde baseras på vilken bil jag har. Så att vi, vi kopplar an, vi glömmer och, och vi får inte heller stöd, i alla fall om du frågar mig så får inte vi stöd heller att göra det inre arbetet. Utan mycket handlar om att redan som barn, i alltså förskola så har du kanske förmågan kvar, att du behöver inte veta att det är en fjäril för att du ska bli helt blown away av bara någonting som rör sig i en buske. Men så kommer vi och ska pedagogisera och då är det viktigt att vi ha ett förhör och så ska vi titta att det är rätt fjäril. Ändå vet vi människor på ett hög, liksom någonstans att det finns inga fjärilar. Det är bara ett ljud vi har liksom hittat på som är fjäril. Men det är ju ingen fjäril. Det skulle lika väl kunna heta liksom gastub. Men vi tror på det. Vi har kommit överens om att nej men vi säger att det är en fjäril. Men det är ju inte fjäril. Mina vänner. Om ni tittar på skärmen nu så finns det en chattfunktion här. Vi har pappa Modiri med oss från mm. Antagonia-studion i Malmö. Och han hälsar att han är så jävla glad. Att, <laughs> att han kopplade ihop glad. just er fyra livsgenier på ett samtal idag. Fy fan vad ni är grymma. Älskar detta. Och med det så är det dags att gå vidare. Kan man göra så här? Dags att gå Tack pappa. Det är, typ Det är dags för en spaning och frågan lyder så här. Vad är egentligen skillnaden på en ledare och en hjälpare? Ordet är fritt. Varsågoda. Mm. Jag kan ju passa på att snabbt säga vem jag är då. Så vi bryter liksom den här planen. Igen. Ja, men lite snabbt. Sebastian Tibbling heter jag. Jag är entreprenör och driver lite olika byråer inom kommunikation och så vidare. Men också så idag, har jag ett annat litet medieprojekt där vi driver lite mediekanaler för småföretagare entreprenörer som ska starta och driva sina företag. Sådana som både är knegare mest och leder sig själva. Så vi har ungefär 100 000 som hänger i våra kanaler varje månad. Mm. Så det var jag. Nu hoppar vi in på frågan. Skillnaden mm. på ledare och hjälpare? Ja, jag vill ju nästan direkt hoppa in på likheterna mellan ledare och hjälpare. Mm -hmm. Jag tänker på det sättet att en ledare är någon som hjälper andra att leda sig själv och sitt arbete. Så Det går ju att hitta många likheter också. Mm. Framförallt i dagens ledarskap. Jag tror att det är svårare att vara ledare idag än för 10, 20, 30, 40, 50 år sedan. Mm. Äm, när både arbetet och världen såg annorlunda ut. Men jag tror att en ledare absolut behöver vara en hjälpare på många olika sätt. Mm. Det är lite intressant för just ordet hjälpare, beroende på hur man då associerar det. Är, det, är det någonting positivt eller negativt? Vi hade så i min skola där jag växte upp, då var man hjälpare med några gånger på termin. Och det betyder att man hade en vecka där man fick hjälpa till i skolköket, till att allting blev fint och så vidare. Och Det var liksom så här, man tog hand om skolan för alla andra elever. Mm. Så för mig var det liksom, också när jag fick temat här lite kring hjälpare så, så var det så här, just det, jag hjälper i skolan, det var härligt, då hjälpte man till skapa skapade för att alla skulle ha det bra. Var det status då att få vara hjälpare eller? Det var hedrande. Det vet jag inte. Jag tror att jag tyckte om det väldigt mycket, men det var ju många som tyckte det var piss när man fick se sitt namn, att man skulle vara hjälpare. Ja. Okej, okay, så det handlar om att du trivdes i den rollen? Med. Jag tyckte om att och liksom, ta hand om, hjälpa till och få till att det blev en bra vecka. Liksom. Mm. Det, jag tror att det är ganska nyttigt för, jag brukar skilja på, eh, resultatorienterat och verksamhetsorienterat ledarskap. Alltså två olika, två olika sätt att se på det. Att är du resultatorienterad så är det bara det som gäller, och är du verksamhetsorienterad så kommer resultatet förr eller senare, därför att du får en verksamhet och mår bra. Du kan aldrig göra tvärtom. Mm -hmm. Så att det här med att hjälpa det, jag gillar ett program som, vad heter det här, undercover boss? Mm -hmm. Det är väl något amerikanskt som har flaxat förbi på min, på min television på gången. Men jag gillar det konceptet att, att man klarar ut sig och så går man ner i verksamheten längst ner och gör det jobbet. Mm. Det förändrar någonting hos den ledaren fundamentalt framöver och, och de går oftast tillbaka. Nu vet jag inte hur, hur fortsättningen blir, för det finns ingen sån sekvens eller sequel. Men man ser hur berörda de blir av människor som jobbar i deras organisation. Och framförallt så får man se verkligheten. Mm. Man får vara ner och hjälpa alla som jobbar operativt på golvet. Och det tror jag verkligen fundamentalt förändrar hur vi leder och uppfattar verkligheten. Mm. För jag tror att chefers problem, i alla fall höga chefers problem och ledares problem idag, är att man får inte veta sanningen. Mm. Utan det finns liksom en nivå någonstans eh, där mellanchefer till exempel blir premierade på resultat. Och då vill man ju inte säga att det går dåligt på något sätt, utan det är jätte, allting är jättefint, jättebra. Mm. Men då är kanalen också avskuren ner. Så att det kan vara nyttigt ibland att liksom mm. ha det som praxis. Vi brukade göra då när jag jobbade som managementkonsult för några år sedan, att vi försökte få vdn eller ledningsgruppen att bli kund hos sig själva. Ja. För oftast var det då man fick pengar, för då visade man hur svårt det var och hur dåliga kundresorna var och så vidare. Och då fick man in pengar till projektet. Ja. Och det är ju så att man sitter där och har inget liksom, perspektiv, kundperspektiv eller medarbetarperspektivet. Det du ska jobba dig upp i en organisation och jag tror att det också det är nyttigt att din verksamhet, det kanske, gör ja, kan ju vara skola eller privat näringsliv, vad som helst, men att en människa som ska leda en verksamhet faktiskt också har jobbat i den eller på den nivån och inte bara kommer direkt från mm. eh, någon, någon management, någon universitet, någon high-flying utbildning mm. någonstans, utan du måste. Samma sak med mm. politiker. Eh. Samtidigt som jag tänker ledarskap är en skill, liksom. jag ser många inom till exempel barnomsorg som har gått från pedagog till länge, tillräckligt länge till att sen bli ledare eller rektorstjänst och så här. Det kan ju funka jättebra. Men, men också att innan kanske man klättrade för lång och trogen tjänst, men det innebär ju inte att du är en bra ledare, tänker jag. Mm. Eh, även om du har varit i en verksamhet länge. För mig tror jag också ledare handlar om, i alla fall som jag ser de ledarskapsutbildningar som man själv har gått, att det optimala ledarskapet är ju att du har en idé om att du inte behövs själv längre. Alltså tänker jag att du, du, du förlitar dig på att varje individ har den kraft som krävs och det är det jag kan stötta och hjälpa till så att den människan upptäcker att svaret finns hos sig själv. Medan en hjälpare, där känner jag mig att jag gör mig beroende. Du är beroende av mig för jag hjälper dig och jag har någon lösning eller jag vet. Och jag kan se, jag går själv tolvstegsprogram för medberoende och jag kan verkligen se min krasch som chef kom för att jag var en hjälpare, mm. inte en ledare. Mm utan jag behövde knarka bekräftelse, <laughs> mm. kärlek, beröm och bli sedd. Så att jag, ärligt talat, hindrade många gånger mina medarbetare från att utvecklas för jag behövde ha den rollen för att annars mådde inte jag bra, annars tvekade jag på mig själv. Jag, jag tycker att det är en väldigt fin, det är en väldigt vacker balansgång mellan hjälpare och ledare mm. som också kan hjälpa en. Eh, och jag, just det här om man blir frustrad mycket utifrån att man ska vara snäll. Eh, jag kan se mina barn har ofta gång sagt det till mig de senaste åren, liksom att shit vad du har vad det ligger fara i det, liksom att man ska vara så snäll och man ska, man ska vara en hjälpare i alla lägen. Liksom. Att även när jag kom hem till dig pappa och sa min polare han är så dum i huvudet, han har varit oschysst, liksom. så kunde du ändå in, i, jo men du vet att han har det inte lätt, tänker han, han Fick aldrig upprättelse i den, den där man var. Liksom. Och där kan jag se att det finns en, kan finnas en fara mellan hjälpare och, och ledare. Det gäller, som ledare och ha koll på det, tänker jag. Mm. så man inte går in och hjälper. Det är intressant med distinktionen mellan att ge support och ge hjälp. Mm. Support är liksom okej okay att få i alla lägen och mm. inte minst tekniskt och så, hjälp känns lite förklenande mm. för många. Mm. Och så tänker jag på en också ett gammalt tv en före detta kommendörkapten, Lennart Lindén, som brukade skoja med eh, idén att Han sa om, om jag kommer in i en affär och en expedit säger, kan jag hjälpa dig med något? Så reagerar jag med ser jag ut som en som behöver hjälp? Liksom? Att det finns en sån, kan finnas en sån aversion mot det. Men så tänker jag också på en ledare och på flera som har påtalat att en ledare alltid alltid en megafon framför munnen. Om man säger någonting så blir det väldigt förstärkt, vare sig det är nedvärderande eller hyllande och många tänker inte på vilken effekt det får, vilket ansvar det är som ledare. Och så tänker jag på Moder Teresa när hon skulle prata i Davos om vad det ledarskap är och hon hade två frågor, upp. eller om det bara var en fråga, älskar ni era medarbetare? Det var liksom den mm. frågan som hon tyckte. Och jag menar att älska och leda, det, jag tycker det är så roligt att man träffar ledare som verkligen njuter av det och inte har blivit just befordrade för att de har, är specialister och borde avancera utan älskar att få människor att blomma så här som trädgårdsmästare. Mm. Det, det är en fröjd att träffa en god ledare tycker jag, som, som får andra att känna också när, eh, att man kan, hur kan vi handla i chefens anda om den inte är på plats just då? För vi vet att det är det här vi ska åstadkomma, vi vet syftet, vi behöver inte få någon som, som styr oss, för vi är så medvetna om vad vi, vad vi kan bidra till på vårt sätt, det är drömmen. Men jag håller med dig om att det säkert Miriam, att det är många som, att det var lättare förut när det kanske var en mer hierarkisk ordning och, och tydliga roller. Att det nu, och självkännedom tycker jag kommer alltid tillbaka som, vet jag vad jag behöver för att blomma? Vad, är jag en introvert eller extrovert person i huvudsak? Vill jag ha? styrning och bekräftelse eller vill jag få förtroende och växa, liksom att, att ha den kunskapen om sig själv och förmedla det till ledaren. Du har, du har min spaning. <laughs> ja, förlåt. Ja, men det är en del det jag tycker jättemycket om det du säger, det, det är delar av det som jag också skrivit ner som jag funderar på, liksom, det här emotionella intelligensen hos hos ledare och att, att börja ta reda på och utforska sin egen insida. Mm. För när du ställer dig, när du är en ledare och du får strålkastarna på dig själv, mm. så är det inte bara, det handlar det inte bara om att du får skina och visa vem du är, utan så fort du har ljuset på dig så finns det också en skuggsida bakom, mm. som alla andra ser men som kanske inte du ser. Mm. Eh, och vet du inte, om du inte känner till den eller vill känna till den, utan du bara drivs av ditt ego som har en annan uppgift, mm. och det håller att hålla dig vid liv i princip, och det är därför vi har hela vårt spektrum- mm. så kan alla andra se det. Uh, och då tänker jag, då har du fortfarande utrymme att utvecklas som ledarskap, mm. uh, att ta reda på vad är det är som pågår i mig. Uh, och hur mycket kärlek känner jag för mig själv, för mina medarbetare, för den här planeten vi bor på och så vidare, utan att det blir för mycket uh, fluff eller spirituellt eller så. Jag tror att det här är en av de sakerna som uh, kommer få större och större betydelse framöver. Det är att du, du använder ditt emotionella ledarskap i större utsträckning. Mm framförallt när AI kliver in mm. på arenan. Samtidigt, ja. samtidigt så tänkte jag på det här liksom med att det känns som att det finns ett otroligt behov av bara tydlighet. Och nu är det liksom. vi går in i en ny fas också med eh, Mikael Bylén. Nu är det ju liksom, nu är det helt plötsligt exponerat. Han och det är krig på gång och det är liksom, ska, min dotter är 18 och ska in i, i lumpen nu. Och eh, jag menar, de flesta har ju inte blivit fostrade Eh, av de senaste 20-25 åren. Så helt plötsligt så kommer det nu också in, jag tror att det finns också en längtan av att så här, men säg saker vad det är, inte liksom linda in och bara, du vet, mjukt och sådär. Utan det finns en liksom längtan av det här tydliga och raka också, men att man kan jobba med en större verktygslåda när man är ledare. Mm. Att vi behöver fler av det, precis som i livet. Man behöver sätta gränser, man behöver vara tydlig mot att vara kärleksfull. Alltså, du måste jobba med alla, hela paletten. Mm. Eh, men det har varit en, jag skulle säga att det har varit en avsaknad av att kunna kalla en spade för en spade. Mm. Ja, precis, säg som det är och gör som mm. du säger. Mm. Jag tror att det blir, en, det blir jätteintressant att se de som kallas in nu och som har vuxit upp i den här, eh, hur vill du ha det? Vad, mm. vad liksom, um, men samtidigt som du säger, Moen, det här att vi måste börja med oss själva som ledare. Och Ska vi leda andra så måste vi också inse vårt egna inre ledarskap. Vad har jag med mig för trickes, vad har jag med mig för trauma? Vem är jag liksom? Och, och våga titta på det. Och Jag, jag, jag tror att... Ähm, ja, vad ska jag säga? Det, det är lätt att säga att vi behöver tydlighet. Säger jag ja så menar jag ja, säger jag nej så menar jag nej. Men det är lätt att, jag menar, har jag inte... Om jag ser igen då, min resa eh, handlade ju mycket om att jag sa ja men menade nej för att jag var alldeles för rädd och otrygg i mig själv för att kunna säga att ja, jag menade ja. För att det låg så djupt i mig att bli övergiven, lämnad, rädsla. Så det var ju en jätte jobb som jag började förstå att jag behöver göra med mig själv. Och det tänker jag också att vi, vi har människor som, tänkte att själv en extra lärare, 23 bast, 24 bast, kommer ut och ska ha 30 hysteriska, wow, energifulla unga som, är, som kan gå rätt hårt på också, självklart, de är nybörjare på livet. Och du har inte ens, har inte ens besökt dig själv. På lärarhögskola, inte jobbat, jag skrev någon artikel någon gång att jag tyckte att för att bli lärare måste du ha gått i terapi, men jag fick jättemycket skit för det, och det kan jag förstå för att det var väldigt svart eller vitt, men om, om jag ska ha tanken att stå inför andra, leda andra, så tror jag också det finns något väldigt viktigt i att, att ha mött sig själv. Och det här med värnplikt, jag har ju sagt det många gånger att jag tycker det skulle vara någon slags obligatorisk värnplikt för alla människor runt ja, någonstans 2025 där man fick ett år, men där man bara jobbar med sig själv. Försökte liksom klura ut, få ett år där du bara jobbar med dig själv, läkning, trauma, vad det nu kan vara. Spirituell värnplikt. Ja, Men någon slags spirituell, mm. för att komma närmare dig själv och veta sen varför är jag här? Ja. Vad är min uppgift och vad ska jag? Absolut. Så du inte luras in i egot eller de här snurrarna som gör, som du vet ett system som inte är direkt hållbart. Mm. Vi kan se det idag liksom. Så att, <fört> jag tänker på din grej där med, med lär, 23-årig lärare. Jag mm. eh, känner också igen det från min, mm. mina döttrar. Liksom, av att eh, men, men skulle behöva behövas liksom, något tydligare mentorsystem? Då? Jag tänker att man har 23-åringen har en liksom 50 år så är det mm. två lärare som liksom också kunskapsdelning kring livserfarenhet och mm. den typen av frågor. För jag tänker, det låter ju helt... Alltså, att, att köra en klass på 35 barn liksom som 23-åring, alltså mm. det måste vara väldigt tufft. Och snart har vi säkert grupper på 70, nu när jag säger att AI kan också ersätta lärarna, så behöver mm. fram fram fler skärmar så kan vi vara 70 personer i klassrum. Jag är rädd att vi Nej, kan gå i Fast det är jag skulle inte förvåna mig, jag... effektiviseringstanke. Mm. Det är en de av mina, jag tänker tillbaka på min, eh, jag har testat väldigt många olika jobb och eh, har alltid varit nyfiken. Och jag kommer ihåg när jag blev som 17-åring lärling till en kille och så i en bar. Och han lärde mig allt om restaurangvärlden, liksom, så här, hur man inventerade, hur gästerna funkade, hur hela den här liksom, resan för gästerna skulle vara. Och han tog det här på det var så stort allvar. Eh, alltså det var liksom så här, från eh, att gästen går in, liksom, till hur allt ska flyta på, till hur liksom, notan kommer. Och det har jag haft med mig, alltså hela mitt liv, tänkt liksom, när jag bygger företag och så vidare, att, det liksom är en upplevelse, alla de här stegen, även att få en faktura, mm. är en upplevelse. Mm. Om den är bra eller dålig. Mm. Och det där mentorskapet, tänker jag, det, för mig är det en ledare som, som har kommit in, tar tag i mig och säger jag du ska få ta del av hela min kunskap och min passion för det här området och, och jag ska lära dig allt och du kan fråga vad som helst. Mm. Så det är en sån hjälteledare som jag, jag har haft tur att ha några sådana, liksom, som man har kunnat få. Härma, av. Det borde vara obligatoriskt med mentorskap mm. på så många platser. Jag skrev också en sån ett inlägg om den generationsklyftan, alltså de utmaningarna som finns nu i att, och det är ytterligare en sak som kanske brottas med, inte bara i det sammanhanget, men i arbetslivet generellt, att Uh, Den gamla generationsklyftan var ju ganska nyttig, med unga som kunde sparka de äldre i baken, de nya dinosaurier, kom igen, och så kunde de äldre liksom säga, ja ah, men vänta lite nu, så här fort går det inte, utan så, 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 så kunde man bygga broar. När det kan idag med, med liksom, hur snabbt allting går och hur spetsig debatten och, och vi har inte dialoger längre, vi har debatt, debatter, mm. att de får en värdegrundskonflikt istället. Mm. Jag, jag har rätt och du är ond. Mm. Och, och som ledare så blir det lätt att backa ifrån det, för du vill inte ha eh, någon kränkningsanmälan på dig eller att någon ska säga att du är diskriminerande på något sätt, utan för då är du det, tills saken är prövad, men du har fortfarande den stämpeln. Så att jag sitter ibland och pratar med ledare som är rädda för att ta de här samtalen med sina anställda, framförallt i grupp. Mm. Eh, och, och några vill liksom inte lämna sig själva i, i rum där de inte känner sig helt trygga med medarbetare, för det kan komma vad som helst. Så, och jag tror också en annan del av det är att vi, vi har så himla mycket så här, policies och, och eh, hur vi ska vara mot varandra och det finns liksom regler för det mesta. Och vi, i, i min uppfattning då, jag har inte checkat det här statistiskt, men ja, i, min uppfattning är att det har aldrig funnits så mycket kränkningsanmälningar och så vidare som vi har nu att hantera. Mm. Som då ska, liksom, ska det kallas in någon utifrån, jag har, vad sa du? Vad, så. Mm. Att uppfattningen är att om du känner dig kränkt eller förolämpad så är du det. Men det kanske egentligen är så att jag har svårt att hantera motstånd, det vill säga egentligen är jag förbannad eller förtvivlad eller rasande över någonting och jag behöver kunna hantera de känslorna. Mm. Men jag kanske inte är kränkt per se. Mina mänskliga frihetsrättigheter, nej, de är inte kränkta. Men vi måste kunna hantera... det låter som dagis. Han ja. slog mig! Ja, det är lite omoget kanske mm. man kan säga. Det vore väldigt spännande om vi systematiskt lärde oss hur vårt ego fungerar, för det pratar vi väldigt lite om mm. i Sverige egentligen, att förstå att det är det som är sårat och kränkt och har ömmande Jag tänker på en amerikan för många år sedan som blev väldigt ledsen så sa jag, vad händer nu? Äsch, han, det var bara mitt ego som blev sårat. Han hade ett björnkoll på vad som var vad. Helt underbart. Medan när vi är väldigt stressade, då är vi ju helt identifierade med egot och vi förstår inte hur det fungerar, att det bara vill just ha rätt och alla andra har fel eller ge skuld till andra. Plus att vi har en skamkultur i Sverige som är väldigt utbredd. Att man, man skammar gärna den som mis, gör misstag och så, istället för att glädjas åt lärandet. Mm. Och, alltså, och det här kan vi ju alla påverka, men vi måste börja med att förstå, som vi har pratat om. Och det är den här situationen vi har nu som är helt oförutsägbar för oss som kom. Det kommer ju alla att ha nu. Vi kommer att möta massor med nya situationer. Och då behöver man förstå, vad är min ryggmärgsreflex i ett sånt här läge? Är det att lägga benen på ryggen? och springa, är det att slåss, är det att spela död? Hur reagerar jag i stark stress? Och hur kan jag resa mig över egot? Vad behöver jag göra för att bli mitt klokaste jag? Behöver jag liksom mm. lyssna på någon musik och ut i naturen, ta en power nap? Behöver jag kräkas till någon kompis som förstår hur det känns? Hur kan jag bli mitt högsta jag? Mm. Det tror jag, alltså den självkännedomen skulle vara perfekt att använda det här kaoset som är nu till att passa på att lära sig om sig själv. Ditt år där, mm. när man, man förstår hur reagerar jag, hur, kan, vad, hur känner den här människan sannolikt, hur kan jag få reda på varför den reagerar som den gör mm. istället för att döma den och, och förstå historien och så. Hur kan man jobba med sitt ego då? Vad finns det för ingångar? Ja, det finns ju till exempel de här Inner Development Goals som är väldigt etablerade nu, att vi kan inte nå de de yttre med mindre än att vi kan förstå och omfatta eh, olika människor runt omkring oss. Jag tänker också på en författare som heter Neil Donald Walsh mm. du, eh, som har en spännande historia och han sa att vi kan liksom göra hur många yttre, eh, measure, outer measures, som man sa, militärt, socialt, ekonomiskt, religiöst, vad vi vill. Eh, det kommer bara hålla så länge man håller på förrän vi börjar tänka i våra huvuden annorlunda om våra grannar. Och det, då, till exempel Mellanöstern pratade vi om då och, och Irland som har ett stort problem. Du kan aldrig ändra det med yttre om du inte först förstår hur tänker jag på mina medmänniskor. Mm. Och det kräver ju reflektion som du sa i början, med, med att man liksom tar den tiden och man har bra ledare mm. och hjälpare som kan liksom bistå med det och spegla. Mm. vad var det som hände nu? Liksom, mm. Varför blev du så sårad, rädd, arg, upprörd? Och så var det spännande liksom, att det är en upptäcktsfärd mm. och inte något nederlag och förstå att man går på ryggmärgsreflex ibland när man är stressad. Jag vet att de har en sån här, i militären är de faktiskt väldigt duktiga på att lära sig om självkännedom. Det var, tyckte jag var väldigt konstigt, för jag tänkte att de lär sig bara om mörda när jag hade fördomar förr mm. i världen. Men de måste förstå, officerare, hur fungerar jag i stress? För jag har människors liv jag har ansvar för. Och då lär de sig, hur, hur kan jag känna igen att jag är på väg ner i något som kallas stresskonen? Här är man jättesmart och jätteutvilad och klok och vad intressant tycker du är helt annorlunda. Och så när man blir stressad så åker man ner där man blir tunnelseende och väldigt liksom, hotad. Och hur kan jag lära mig att känna igen varningstecken mm. och få spegling? Och det är inte poppis att någon säger liksom nu är du nog på väg ner i stresskornen, det blir man jättearg på just då, men man tränar på det så mm. kan man lära sig att förstå. Nu är jag på väg att förlora mitt omdöme, nu måste jag göra något så jag blir mm mitt klokaste jag. Så det finns mycket mm. former för det, att träna, mm. eller liksom lära sig att förstå egot. Jag tycker det är jättekonstigt mm. att vi inte mm. pratar om det mer i vår kultur. Mm. Jag det är man behöver uppskatta att man har ett ego. För jag, är det, är det? Ja, jag har överklagat <tryckligt> <pratat om det. tryckligt> Nej, men, och Jag vill, Jag tänker på det militära, där skillnaden mellan ledare och hjälpare. Du behöver ju leda Att leda dig själv och leda dig andra, det är så extrema förhållanden. Mm. Så den, den kopplingen är ju glasklar. Mm. Och sen undrar jag lite när du... du, du du har en bok i dig känner jag, alla de här klokheterna, liksom. var, när kommer den? Det var en ja, det är lyxigt att ha samlat en massa erfarenheter och associationer och kunna se hur sambanden, det är väldigt stimulerande att, att göra det. Men tack snälla för frågan, Det är bara man kan Eh, associera till, vad är, påminner det här om för mönster, vad kan det här väcka i oss, så blir ju det den här typen av dialoger. Mm. Mm. Och eh, självkännedom börjar, det, en, en av mina kloka gummor sa alltid, ökad medvetenhet är alltid första steget och det gör ont att bli mm. medveten, mm. men alternativet är sämre. För det ibland vi önskar man att man inte visste alla hemska saker som pågår och folk som gör elaka vidriga saker, men det är sämre att inte veta för då kan vi inte fatta mm. kloka beslut. Så vi får trösta varandra under resan. Liksom. Mm. <laughs> Vi kan ju inte gå tillbaka heller. Det vi har sett har vi ju sett. Alltså medvetenhet kan du ju inte backa. Nej, du kan Nej, inte lära av. Nej, alltså det... det. Fast har... det är enklare att gå på autopilot. Jag visst är det. Blanda inte in mig men mitt liv. Skönt! Jag tror det var Tolle eller då Wayne Dyer som sa att ego stod för edge guard out. Alltså man får fasar ut livet, eller fasar ut liksom... Utan du är så fast liksom, i, i din tanke om... om mm. Eh, mm. Hörrni, vi tackar för den spaningen där och så går vi vidare i till nästa moment. Mm -hmm. Lyssna på mig nu. Det mm -hmm. har nämligen blivit dags för lyssnarfrågor. Vi har fått in ett gäng frågor från våra lyssnare och den första frågan lyder så här. Vad är en riktigt dålig ledare? Ordet är fritt, varsågoda. Mm. Vad tyst det blev. Jag kommer ja. tänka på tio olika saker. Här, ja, det är alltid det där man inte vill ha naturligtvis. Men jag, tänker, det, och, men jag vad... tänker... Jag kan tänka, alltså bara att när jag själv är en dålig ledare. Mm. Mm. Och det är ju när jag tappar det och ger det upp. Alltså när man, när man så här, antingen att jag inte, alltså jag blir så besviken, eller blir så eh, trött, då liksom, det är bara, jag är liksom, kanske inte så explosiv så, men mina ögon bara... Och så bara tappar det. Eh, och jag tänker, det, det läcker ut, så, så jag skulle behöva jobba i tror jag med att... Eh, speciellt i sådana situationer jag blir riktigt besviken. Att faktiskt sätta ord på det, förklara hur jag reagerar och så vidare. Så det, då känner jag mig som en dålig ledare, när jag, när jag liksom tappar det, till och inte tar tag i det. Mm -hmm. Ta ett snack med ditt ego. Ja, faktiskt. Mm. <laughs> jag jag kommer tillbaka om fem minuter, går in på toaletten. Jag känner igen Ja, men ibland räcker det bara att ta ett varv. Så. Mm. Jag, jag tänker att en, en alldeles usel ledare är ju en som i princip... Men det är väl en, en chef då som inte leder, utan som kör sitt eget race. Och framförallt inte lyssnar. Mm. Jag tror att det är den de bästa mm. egenskapen du kan ha som chef. Att aktivt lyssna djupt. En, en chef som får människor att känna sig dåliga, misslyckade, oinspirerade, omotiverade. Tyvärr så finns det ju verkligen sådana. Och Jag tänker på en ledarskapslärare på Karlbergs försvarshögskola, Anders Nilsson, som jag var med. Han sa att man har forskat på att om man så förbättrar massor med good enough chefer lite grann, så är det ingenting i med att plocka bort en dålig chef. Mm. Då ökar resultaten, glädjen, mm. hälsan, alltihopa. Det, och naturligtvis någon som är psykopat eller narciss narcissist. Det, är det förgiftar. Mm. Jag gjorde ett TV-program ihop med en kollega, Ylva Lööf, för många år sedan och, vi, eh, och det var många som skrev när de hade förstått, för det var fult att tala om psykopater. På den tiden så sa man alla är botbara, det finns inga hopplösa fall och så. Vi förstod inte att det fanns folk utan empati och så. Och då, då blev slutsatsen efter att alla hörde av sig om sina pappor, och makar och chefer. Lägg benen på ryggen och stick därifrån. Du kommer bara gå sönder om du har en sån ledare. Så att man funderar, hur mår jag av den här ledaren? Kommer jag till... Sen är det ju inte att det är någon som gullar och är medberoende som är en bra chef, utan någon som lockar få får mig att växa. Och motsatsen är desto tydligare. Är det här konsekvent att jag känner, ja, jag, jag lägger ner just, jag ger upp, jag slutar, jag gör minsta möjliga, jag visar upp mig vid kaffet, men jag växer inte, jag utvecklas inte. Då kanske man ska fundera, ligger felet mm. hos båda? Ligger, vad kan jag göra för att kompensera en dålig ledare? Men, men det är så tydligt när en ledare ger energi och folk växer. Man ser ju liksom, åh vad, det, vad, vad folk lyfter av det här och vice versa. Mm. Vad tycker du Nej, men jag, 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 Det som kommer till mig, jag vet när jag, när jag gick ledarutbildningen i mitten av 90-talet första gången. Men då pratade vi mycket om skillnaden mellan chef och ledare. Att chef var mer en position och en ledare handlar om relation. Och jag tror att de ledarna som fortfarande tänker att det är en position, att, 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 att det inte är ett relaterande. De tror jag får problem i sitt ledarskap. Att, och det, det ligger väl nära också till hans, tänker jag som du säger. Men, psykopaterna, alltså de personlighetsdragen, störningarna. Att, eh, jag tror många... Idag i vårt samhälle också så... Jag, jag pratade med forskare som jobbar mycket med de grejerna också. Jag, sa, för jag tycker det har blivit så mycket av de begreppen på sociala medier. Överallt det liksom går det en lavin. Eller är det bara jag som ser det av olika anledningar? Men om man sa också att i det samhället vi har idag så så finns det också främjade också uppkomsten av de, de beteendet, de stärks idag. Mm. För att egot, det, det behövs ganska mycket, alltså att vi driver ett, med så högt tempo, så hög stress och den, vad ska jag säga, omedvetenhet som, som kanske är idag, om du frågar mig, det, så premieras också de dragen idag. Det, det skulle kunna vara så, ja. att det då blir mer synligare. Många tycker det är bekvämt med en väldigt auktoritär ledare som bestämmer ja. och jag slipper. Ja. Men jag kan, om jag får eh, min favoritkälla eh, till kunskap på det här området är irokesindianerna som efter mycket krigisk tid eh, definierade ett antal principer för, för fred och demokrati som faktiskt var basen för Uh, the founding fathers i USA, de använde eurokesernas principer förutom att de tog bort två av deras huvudprinciper som var kvinnorna ska ha halva makten och man måste ta in naturen i, eller de sa egentligen spirituality and nature, det var liksom något som inte vi ens hade ord för. Men i alla fall, då, då frågade jag Chief of Ourignalians en gång, hur kommer det sig att ni har så fantastiska manliga ledare? Mm. Vi har, på den tiden var det Milosevic, Kaddafi och, och Saddam och det ena var värre än den andra. Eh, och då sa han, vi låter alltid, det här är jättetabu i Sverige just nu, ja, men i alla fall, vi låter alltid kvinnorna mm. utse ledarna. Mm. Varför då? säger jag. Jo, vi män, vi tenderar att välja de, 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 den starkaste krigaren. Mm. Och då får vi in militära sinnen, det vill vi inte ha. Kvinnorna, de letar efter vem har humor, vem har helhetssyn, vem har självdistans, vem tänker på alla, vem, vem integrerar. Och så spannar man in dem från förskoleålder. Mm. Och så guidar man dem som man ser har förmågan att få med sig de andra på ett lustfyllt och integrera. Och sen eh, de som... De, de högsta ledarna, de är inte högst upp i en hierarki utan de har förmågan att visualisera ofödda generationers ansikten i marken som de mm. säger, en act wow. on their behost. Alltså jag får här stå här ståpälsar. Mm. Ja, alltså, det, det är så stort, jag tänker det så ofta när jag leder konferenser när man mm. tänker kvartalsbokslut och kortsiktigt och hur vinner vi röster nu? Och så man, på, därför att man förstår och ansvaret för de ledarna det är om det här beslutet skulle vara på bekostnad av sjunde generationen från mm. idag eller om andra livsformer, då är vårt ansvar att säga nej, hur härligt det än vore för vår generation eller våra barn och barnbarn. Och annars så kommer man att korrumperas på något sätt. Alltså det blir så tydligt när vi ser vad som händer just nu, mm. vad det är för ledare mm. vi väljer. Mm. Att, ja. Jag tänker att det är kanske är Svenskt Näringsliv som kommer starta dagis snart, om de lyssnar på den här podden. Ja. Börja liksom <laughs> fånga... Ja, in på institutionerna med hela den uppsättningen känner jag, för den, är, den visdomen är ju så mycket djupare mm. än den vi lär oss och växer upp med här i, mm. ja. i, i vår del av världen. Ja det finns ju, det är, det, det är att det finns visdom där ute om ja, vi letar ja. på rätt ställen. Men det är vi har att de det är så vi behöver. Höger. Ja, Jag tror också att vi har en det. högre visdom i oss själva än vad, vi, vad vi tror. För att vi kommer inte åt den heller i ett så pass stressat och otryggt samhälle vi har nu. Mm. Tittar man på skolan, all, alltså för mig har ju skolan många gånger blivit en plattform för otrygghet. Där, så vi försöker lösa med mer kontroll. Mm. Så att lärarna är oroliga för orosanmälningar för föräldrar, föräldrar är oroliga för regler. Alltså, alla går och är oroliga, ingen kan vila i systemet. Mm. Utan man känner en känsla av otillräcklighet, stress. Så hur ska jag någonsin kunna komma i kontakt med en djupare del i mig och en kontakt med mm. visdomen? Och precis som du säger jag hade nu några barn, småbarnsföräldrar som sa, alltså vi, vi orkar inte göra riktig mat längre och de får bara sitta med paddorna. Vi går upp klockan fem och så ska vi stressa iväg och det är förskolan, vi kommer hem vid fem, sex på kvällen, man hinner inte med så det får bli halvfabrikat, vi, vi, vi orkar liksom inte. Och jag säger inte att det är så för alla men vi måste, alltså, jag tror vi saknar just nu ledare, saknar drömmar om en värld vi skulle vilja se. Mm. Utan just nu är det bara övningar, hur fixar vi det här som du också säger nästa kvartalsrapport, tillväxt, en, en tanke om någon ständig ekonomisk tillväxt. Liksom. Var fan har vi fått idén ifrån? Mm. När vi ser liksom vad vi gör med oss själva, modig jord. Eh, så att jag tror att vi behöver våga vara modiga nu och tänka, vad är det för värld vi skulle önska mm. sju generationer mm. Eller bara mina egna barn? Mm. Och även om folk säger, men så kan man ju tänka, vi skulle inte kunna för tre, fyrdubbla antalet lärare. Men, ja, men tänk om vi kunde det då? Pengarna mm. finns ju. Mm. Så att vi måste våga tänka ut nya idéer nu tror jag, det, det är en bra brytningspunkt för det. För vi, som vi håller på nu, jag, aldrig, jag menar inte att dra någon dyster grej, jag tror tvärtom att vi är, vi är, jag är obotlig optimist just nu, för jag tror vi, är, vi står inför ett sånt kollektivt uppvaknande mm. som inte ens vi kan föreställa oss. Men vi måste antagligen lida lite till, det behöver gå lite mer åt helvete för att vi kanske ska förstå, liksom skakas om. Så att... Ja. – Addictive ja. Society det finns det en bok som heter, att det är som en missbrukare som måste krascha i botten, mm, för att börja ja. gå upp och säga att ja. det här var fel väg. Ja. – ja, Det förberedde också bara... på just den här att, för man, du pratade om ordspråk här inledningsvis, mm. Och jag hade så, nu kommer jag inte ihåg vilka det var, men förra året så var det några sådär som helt plötsligt, jag fattade dem. Mm. Gör en sak i taget. <laughs> alltså bara, helt plötsligt bara föll lätta ner. Och då är det liksom, man har man hört det i 20-30 år, gör en sak i taget. Och så provade jag en sak i taget och jag fattade det. Och det var helt fantastiskt. Mm. Och det här gå in i väggen när man måste gå till botten. Men hur kan vi liksom dela kunskapen så att alla inte måste gå in i väggen? Ja, men vi har ju redan allt vi behöver. Ja. Det enda vi missar det är ju att stanna upp och tänka efter. Mm. För sätter man sig ner och, och lägger handen på bröstet och säger hej Miriam. Mm. Hur har du det idag? Vad behöver du här och nu? Eller ta tid och sätta sig ner och reflektera utan den här. Mm. Den dyker ju upp så fort folk får lite ställtid på bussen eller vad det nu är. Sen är vi inte här och nu längre. Mm. Men om vi, jag tror att klokheten finns. Jag hoppas i alla fall att vi inte behöver krascha som civilisation innan vi vänder det här, utan att egentligen handlar det om att ta tid till reflektion och ha dialog med andra människor om Eh, rädslor eller förhoppningar, förväntningar på livet? Vad vill vi? Vi har redan allting på plats för att vi ska lösa det här, men vi behöver ju pausa då lite. Hur vill jag ha det? Vad har jag för kraft mm. att förändra? Hur fasen mitt liv ser ut här idag? Och det är ju när vi hamnar på en helt annan plats, eller blir inlåsta i en hiss i två timmar, eller på semester mm. i sex veckor, utan sociala medier. Man har en bok, man börjar reflektera. Då trillar på alltså lätt. Det jag tvekar på här är att undra om inte allt bara går enligt plan. Alltså det du säger, att man behöver bara sätta sig ner. Det är för att du har kommit till en plats där du säger de här grejerna. Eller som du säger, ta en sak i taget. Den hade du inte fattat för tre år sedan. Så att allt, om vi... Alltså det är ungefär, jag är 1,80 lång och jag har behövt i centimeter. Jag kan inte hoppa och jag kan inte heller få någon annan att hoppa mellan 1,20 och 1,40. Utan tänk om det är så att vi alla måste göra det, allt går in i plan. Tänk om vi kan sitta mer stilla så att vi går in i, i rädsla och vi, vi borde fixa utan stilla, du, jag är där jag är. Så som jag lever nu, för 15 år sedan skrattade jag åt sådana människor som är liksom nykterister, går och träna, tränar, mediterar. Jag bara, vad är detta? För att vi, vi är under progress. Så tänk om vi bara kan lita också till att Tänk om det är precis som du ska allting. Jag lovar dig, Micke. Jag lovar dig, allting går i enligt plan. För att... Här kommer nästa lyssnarfråga. Och den lyder så här, varför måste vissa människor hjälpa andra för att känna sig behövda? Jag tänker bryta mot eh, frågan lite snabbt. Jag, jag reflekterar en sak också, det här med att stanna upp. Eh, jag, det var någon som gav mig en fråga som var jätteläskig. Men det var att jag skulle fråga min fru vad behöver du från mig för att du ska känna dig älskad? Det var lite läskigt faktiskt att ställa den frågan. Och det kan vet vara läskigt att... för och liksom det, Jag kanske aldrig har gett henne det under 20 års relation. Alltså nu Blev bara. du överraskad av svaret? Nej. <laughs> Nej. Men det var väldigt skönt att få det uttryckt. Eh, liksom väldigt tydligt uttryckt. Vad är dina behov liksom för att du ska känna dig älskad av mig? Och också stanna upp och lyssna på sig själv kan vara jävligt läskigt. Mm. För att vad, är, vad ska jag göra med det som händer inuti mig? Jag kanske är kaos liksom. Ja, förlåt. Mm, fint. <laughs> och frågan då, det känns ju mycket som du är värsta experten på den Nej. frågan. Nej men jag, det bara skriker medberoende där någonstans. Mm. Mm. Och så Albert och Herbert. Mm. Fint, känner jag mig. Mm. Ja men för att vi, ja om jag skulle, för att man, det är inte, det är inte mitt fel att jag hamnat i den slags sjukdomer man ska säga, utan det är väl de förhållanden man har växt upp i, att jag, man behövde tidigt i livet anpassa sig och lägga sig själv åt sidan för att på något sätt anpassa sig en bland föräldrar och andra som, där de inte hade kommit tillräckligt alltså de hade gjort sin resa så långt de hade hunnit, men det gav konsekvenser i mitt liv som gjorde att jag gick snabbt, eh, blev beroende av andras tyckande, tänkande och troende. För ren överlevnad tänker jag. – Ja, precis. Du har helt rätt. Och jag tror att det här med det här överdrivna är ju en traumarespons. På samma sätt som fight och flight och freeze, mm. fawn kallas den fjärde. Och det är people pleasing. Mm -hmm. Det är en respons mm. Mm. För att själv inte ha blivit behövt, eller känt sig värdig, mm. ehm, blivit lyssnad på, att känna sig trygg, utan egentligen tvärtom utvecklat då den här överlevnadstekniken, att finnas till för andra och därigenom få bekräftelse på att man är värdig mm. um, att få leva. Liksom, djupt, Om vi går jättedjupt mm. så tror jag att det är det det handlar om. Sen finns det ju det är ett reglage, ingenting jag av eller på, att man kan ha mer eller mindre av det här. Um, men när det går lite för långt, när man utplånar sig själv mm. uh, för alla andra, det är en traumaspons tror jag. Att man inser vad det har gjort med ens liv, i mm. hela ens liv, sen så långt bak, hur det har påverkat en. Alltså, mm. Vilken dörr öppnar men också sorg, fast också en, en väldigt vacker acceptans mm. i det. Och att sörja? Absolut, absolut! För att kunna gå vidare? Ja. Men jag, ja, jag, nej, jag är bara tacksam att man, att man haft modet att gå in i de arbeten man har behövt göra med beroende. Ja. Jag hade också alkoholberoende som jag behövde göra kvitt för 16 år sedan. Där jag också, där också ja, hade yes. kopierat föräldrarnas sätt att kunna koppla av på. liksom. Mm. Så, mm. Och just att aldrig som barn få upprättelse i det här att när man ser att det inte funkar liksom. Och man börjar få perspektiv som vuxen att shit, tänk om jag ens själv hade tänkt om och utsätta mina barn för en sån mm. grej. Då börjar man inse, oj, det var inte bara så kärleksfullt underbar barnväxt, eller uppväxt som jag trodde jag hade, utan det fanns många saker som det kunde vara bättre, mm. men jag säger också vi hinner det vi ska på vår resa i den här kroppen så jag dömer ingen utan jag är tacksam för ja, så. Nej men det är klart om existensberättigandet känns villkorat som det ju gör mm. eh, när man är medhjälpare att jag har, ingen, jag har ingen rätt att vara här om jag inte först har, mm. jag, eller om jag bara fokuserar på mig själv nu mm. och inte tar hand om de andra. Det är, det, är ju som, det är ju som sagt ofta barndomen som har fött de frönen, att det är så jag kan på rätt att finnas här och det är ju väldigt glädjande när man kan mm. genomskåda det, att det, inte, det gäller inte längre, jag kan göra något åt det. Och du jobbar då regelbundet med tolvstegsprogrammet med för att se mm. det här, för det poppar upp igen med jämna mellanrum eller? Ja, men man ser mönstren. Ja. Det är ju också vad ser det, det blir, det blir liksom oh, nu är jag där igen, ja alltså, Man blir mer medveten om, om sig själv. Och just den här, den delen var ju en blind grej för mig. Liksom. Jag hade ingen aning om detta utan det var andra saker jag behövde ta itu med. Men det, jag kan ju se att utmattningen som jag hade för 16 år sedan, var tror, det handlar i stort sett bara om medberoende. Kan mm. jag se. För det också ledde till att jag behövde hitta sätt att stressa ner, vilket då blev alkohol och så vidare. Mm. Så att den var, jag kan se att det var nog roten till, det, till dem, den delen i mitt liv. Liksom. Mm. Och jag kan också se när man börjar fylla på, för det handlar ju också om att fylla på sig själv med självkärlek, att jag är värd i mig själv att bara vara. Mm. Så när man börjar fylla på med det där och börjar kunna sätta gränser och inte vara rädd för, alltså inte bry sig så mycket utan vara tydlig i sig själv. Wow! Liksom. I relationer, föräldraskap, allting liksom, wow, vilken, som alltså man har fått ett nytt liv. Mm. Um, men det, men det som du också det är läskigt, det är inte kul! Mm. Det, det hade varit mycket lättare att skita i och jobba med sig själv. Men, ja men det är därför belöningen är så stor. Ja, alltså på andra ja. sidan motståndet ja, blir man ju förlöst på något sätt, i att mm. man faktiskt har gjort det här jobbet. Men jag tänker nästa, liksom, det triggar en fråga hos mig. Den, här, den frågan triggar en ny fråga. Det är ju När vi ser det hos andra, jag tänker på ledarskap också som, som det här samtalet också delvis handlar om. Vad gör vi när vi ser det här självutplånande, hjälp? hjälpandet hos andra, hos medarbetare till exempel. Mm. Vad säger ni? Vad, vad, hur skulle ni reagera om ni har någon som vänder ut? Nej, men det är ingen fara, jag kan vara här och ta allt. Jag kan... Nej, men det fixar jag. Någon som svarar på inandning. Mm. Ja, jag gör det. Va, vad gör vi? Nej, men det är verkligen en utmaning. Och framför allt så är det ju balansen av om personen inte vill sluta vara hjälpare. Jag, då blir det ju ganska svårt att liksom, täppa igen och stötta i det. Liksom. Så det är, ju, det är, ju, alltså, är man riktigt här, deep in det, hjälpar, liksom, djupt ner i det, så är det nog en resa man behöver göra själv. Och frågan är hur stort ansvar är det är då som ledare att eh, ja, ta tag i det. Det är hela din barndom och kanske vi kanske ska jobba med här. Då, liksom. och hur mycket hinner man med i det? Jag. Ja, man får kanske inspirera då och stötta till och hitta modeller, men det är, inte, det är svårt att lösa sådana stora frågor som en arbetsgivare också, tänker jag. Mm. Mm. Om mm. alla på Ericsson helt plötsligt... Nej, men jag förstår, exakt, jag menar det är ju en, en diger uppgift, det tror jag inte ens är möjligt att ta på Men inspirera, sen. tänker jag. Inspirera ja. till att... Ställa några frågor mm. eller finnas där och säga, jag, jag, jag upplever, eller jag ser um, det här hos dig. Mm. Um, göra en person uppmärksam på, på det. För man kan ju också leva bara vara, i sina känslor hela tiden. Mm. På tal om att identifiera sig med sitt ego. En del tror ju att de är sina känslor. Jag har ju varit där större delen av mitt liv. Jag har bara känt saker så jag tänkte att ja, men så är det ju. Mm. Men så är det ju inte alls, utan det är ju min skapade verklighet. Du sa, jag har format min, eh, liksom den miljön jag eller tro, som jag tror att jag lever i, men det var ju inte sant. En annan sak på hjälpare som jag tänker är att det ibland kan bli en utmaning i en organisation om man har hjälpare som löser problem som aldrig kommer till kännedom för de som leder bolaget. Mm. Och för att det är alltid någon som är där och fixar alla de här små problemen mm. hela tiden. Det kommer liksom inte upp de här kanske, eh, vad säger man, systematiska problem eller liksom där det processer inte funkar och så vidare för att det finns en, en, liksom, en eh, superhero-hjälte som, mm. som flyger runt och hjälper hela tiden. Precis, så. så helt plötsligt om den blir sjuk eller byter roll så helt mm. plötsligt märker man, oj, nu följer jättemycket här som inte har någonting mm. alls med den här rollen att göra utan mm. det hade med att det var en hjälpare som mm. hade positionen. Mm. Mm. Och har du, har du en som är i en organisation som är starkt medberoende eller som på något sätt är en hjälpare och den börjar utvecklas och börjar sätta gränser så är den ofta, blir den väldigt opopulär för att man har vant sig vid att det är så den människan funkar. Men mm. du brukar väl alltid ställa upp, vad är nu detta liksom? Mm. Och där tänker jag också igen som ledare, att, att samla på dig kompetens på de här områdena. Hur ser mönstren ut? Hur, hur, hur kan du stötta? Jag menar det är lika väl när man är ute med, jobbar med personal eller föreläser liksom på företag. Vid något tillfälle så har jag liksom bara skannat av liksom där, där företagen får säga liksom behöver jag träna mer på att säga ja eller behöver jag träna mer på att säga nej? Vad går mina gränser? Och om jag vet om varandras behov av att utvecklas som de hur kan vi hjälpa varandra med det då? Eh, och också det här med beröm, att verkligen fundera på, är beröm alltid det vi ska eh, ge? Om man då är en, en som måste knarka beröm. Utan då kanske en viktigare fråga jag behöver ställa istället. Liksom. Nu är vi inne på ett eh. favoritämne och det är alltså, ska en chef eller ledare vara så jävla snäll hela tiden? Det låter som du har ett svar själv. Ja, det är det. jag, jag ställer ja, den här nu, frågan. Är snäll? Nej, men jag alltså, så, så, du, jo, det är klart att man vi... behöver ha den egenskapen, men jag tänker också att... Elak. <laughs> <laughs> uh, cruel to be kind, eller vad säger man? Nej. Jag tror att, att båda två behövs. Jag, jag tänker bara på hur jag uppfostrar mina tonåringar. Jag kan inte bara vara snäll, för då kommer det inte gå bra för dem. Utan de behöver ju ett motstånd och de behöver förstå att jag kan ta mig igenom det här. Ja, det är skitjobbigt just nu i plugget eller jag har det jättejobbigt med den här relationen eller mm. så här är det i hockeylaget just nu eller vad nu är. Ja, men då sätter vi oss ner och tänker igenom det här nu. Och vad, vad, för om inte du kan ändra på din, din situation så måste du ändra hur du tänker. Det är, liksom, det är det enda alternativet. Du kan inte sitta ner och protestera och vänta på att världen ska anpassa sig. Och så är det väl också, tänker jag, i ledarskapet, att, att man behöver ge människor motstånd. Och jag vet i alla fall, när jag pratar om vilka chefer jag har uppskattat mest i livet, så har det inte de som varit snälla. Jo, det är väl jättefint, men de har behövt den egenskapen, men de har också utmanat mig, de har varit tuffa, de har hållit emot när jag har velat göra någonting annat och sen har jag kunnat kliva fram och säga så här, titta, nu har jag höjt mig ett snäpp. Mm. – Men det, det är nu också är... snällt. Ja, men, att hjälpa människor att växa. Jag bara, så man inte börjar, ja, snäll är ett väldigt knepigt ord. – Jag liksom. tror att du behöver vara en empatisk... Ja, snäll eller empatisk ledare också, men du får inte bara vara snäll och empatisk. Du behöver sätta gränser, du behöver kunna ställa för, förvä förväntningar med mycket stöd. Ja. Höga förväntningar med mycket stöd, så att människor verkligen mm, utvecklas. Mm, Chefer som har liksom varit tuffast mot mig har också gjort att jag har utvecklats mm. mest. Men handlar inte som ledare egentligen, när du säger snäll, jag ska inte battle med men det handlar inte också om att, att bli trygg som ledare. Mm. Att jag, jag, med min erfarenhet så tror jag att jag kommer inte ta beslutet till dig i den här frågan. Utan även om du tycker det är jobbigt, även om du blir förbannad på mig, så kommer du få ta den matchen själv. Att då handlar inte om, där är jag snäll, jag är inte elak, utan jag, jag vill absolut människans bästa, även om det kommer vara jobbigt nu. Så är det ju med våra tonåringar och barn mm. också. Mm. Att, att nej, jag kan inte hämta dig två i natt. Jag hatar dig pappa. Ja, helt okej. Okay. Mm. Jag, jag, jag förstår att du blir arg till och med. Jag förstår att du kallar mig fula ord till och med. För att jag går över på din sida och känner att det här måste vara fruktansvärt att jag inte hämtar dig två eller alla andra polare. Men där går min gräns. Och det handlar inte om att jag är snäll eller inte snäll, det handlar om att jag vågar vara trygg och stå i min sanning och sätta min gräns för mig själv inte andra målgruppers gränser. Utan... Precis, precis Så det handlar om trygghet. Ja. Jag måste en trygg ledare parker. klarar av att sätta gränser. Är du otrygg som ledare det är det lättare att vara snäll, för då blir du populär. Men då gör du inte ditt bästa jobb och verksamheten kommer inte heller att frodas om du går runt och tänker på hur snäll du ska du vara. Ju en det är också en, ett slags vad sa vi, traumarespons eller det här att man ska vara snäll och hjälpa andra hela tiden. Jag tror inte att det definierar ledarskap. Är snäll, fint ändå. Alltså, fint. Fint. Barba pappa illa, Vad säger ni om terapeut då? Nästa fråga lyder nämligen så här, ska din chef vara din terapeut? Om inte, varför är det så jävla många chefer som gör det? Och om ja, varför finns det då terapeuter? Det täckte in allting. Är det direkt, direkt från Navid eller? Eh, mm. mm. uh, Oj. D nej, du, chefen ska inte vara terapeut. Punkt. Och då var nästa fråga om inte, varför så många chefer agerar så ändå? Ja, jag vet inte om jag köper det rakt av att, att väldigt många gör det i alla fall, men, men så kan det vara. Och jag, det kanske är jag vet inte. Jag, jag får nog reflektera lite grann på den innan jag svarar, om jag ska få något vettigt ur min egen hjärna. Jag funderar också på vad, nu är det då en fråga här, mm. men det finns det någon statistik på det? Är vi terapeuter som är ledare, chefer? Är det verkligen så? Eller? Jag vet inte, jag känner inte, alltså ju... <går> jag upplever, <går> alltså coach, jag, jag tycker mer, alltså, jag ser det som att alltså, ett, det är ett coachande som man jobbar, vi, i alla fall, vi jobbar mycket med one-to-one, -one, självledarskap coachning, uppföljning, stötta, liksom men terapeut, jag vet inte, terapeut känns som att då ska man ju det var det där vi var inne lite på då, ska jag lösa hjälparens barndom, mm. är det uppgiften, då tänkte jag snarare att det kanske, okej, okay, man kanske ska inspirera eller tipsa om att gå till en psykolog eller terapeut. Mm. Mm. Terapeut handlar ju mycket om det som har varit, kunna hantera mm. det för att gå framåt, coaching handlar om, här är vi just nu, mm. vart är du på väg och varför är du på väg dit och vad vill du göra åt det? Mm. Um, så att coachande ledarskap, ja, terapeutiskt ledarskap, nej, för jag tror att det är lätt att fastna i det som har varit. Um, sen, jag menar, för, lite för, så, terapeutiskt anslag i samtal kanske, ja, hur tror du att det har påverkat dig just nu och din förmåga att lösa den här uppgiften, och så kan man reflektera lite över det. Eh, men jag vill vidhålla ändå att, att till större delen så ska en ledare inte vara terapeutisk, och jag tror att det är lätt att hamna i den fällan för att du vill hjälpa någon. Mm. Mm. Att tänka klart och bli av med det där som, är tyng, som tynger dig. Men som chef så tror jag att du behöver fokusera på, på andra saker, men kanske också se till att den personen får den hjälpen någon annanstans. Jag funderar på nya titlar här. Jag blir lite triggad av det här. Om en chef är terapeut. Tänk om chefer eller ledare är frisörer. Så att jag klipper mina medarbetare så kan vi köra snacket. Frisörer är också lite terapeut. Så blir det liksom så att en ledare, en del av utbildningen är att man också ska vara barberare eller frisör. Så har vi liksom löst flera yrkesgrupper i en och samma. Det blir liksom, Jag kanske till och med får betalt för att köra coaching samtal med mina medarbetare. Jag vet? Mm. Röstade ni ja på den? <laughs> Underbart titel. Jag tycker det är viktigt att man tar reda på vad finns det för program och vägar att få bra mm. utbildning i självkännedom eller terapi, vad vi kallar det för. Det tycker jag är ett bra ledaransvar, att vi av vilka får verkligen resultat som, man, som pratar om sig hela tiden som att det här hände, det blev liksom en vändning, jag, jag tog över mitt liv, jag förstod när jag var offer på ett destruktivt sätt eller förminskade mm. mig, jag förstod när jag kunde växa. Mm. Man behöver inte behärska det själv men man behöver behärska vilka är duktiga på det här och kunna just hänvisa dem som är, som, som är redo mm. och mogna och, och sugna. Det tror jag skulle betyda jätte mycket om vi fick större förståelse för vad det är för spöken som styr oss. Mm. När vi tror att vi är så rationella och härliga och det är liksom bara i känslor och gamla minnen just. Jag tänker på Ben Furman, finsk psykolog, som är väldigt rolig och han brukade säga att ja, väldigt mycket av de här, det är också tabubelagt, men apropå det du sa Miriam med att tänka framåt eller bakåt, att det är en väldigt stor risk med traditionell gammal terapi var att öka den ackumulerade bitterheten i samhället. Som sa, medan egentligen handlar det inte om vad, hur ämligt du har haft det bakåt utan vad du har för förväntningar om framtiden. Som du säger att du är optimist att du liksom tänker att det här kommer att bli bra. Alltså det är en otroligt värdefull drivkraft att, att komma in i det med hjälp av coachande ledarskap. Så att det är också, vad är det för, för syfte, om terapi kanske till och med skyddar din idé eller för, konserverar att du är ett offer för hemska omständigheter. Det är inte särskilt fruktbart tror jag. Men stöd går gå vidare. Men, ja, jag funderar bara på också, vad, vad skulle hända då om, för det var någon som fick ganska mycket PR nu för att de tvingade all personal att träna. Hur skulle det vara, då vi bara leker med tanken att jag som arbetsgivare nu skulle Okej, okay, vi kommer åka iväg med 20 terapeuter, vi kommer liksom reda ut hela er ja, jävla barndom, det kommer också vara löpning och vi kommer fixa det här och det här och så vidare. Skulle det vara acceptabelt att ställa det som krav som arbetsgivare att du måste genomgå 90 timmars... <laughs> liksom HBT för att få jobba hos oss? Kan man ställa sådana krav? Du kan ju det redan i vissa utbildningar. Alltså går du i psykologutbildningen så behöver du, liksom, du behöver ju mm. ta hand om dig själv och mm. förstå liksom vad du tar med dig själv in i den rollen. Därför du, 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 har, väl, du har med väldigt sårbara människor att göra. Mm. Um, och pilotutbildningar, överallt där man har den typen av ansvar så är det ju... Ja, Jag tänker jag har en gudson som är officer i flygvapnet. Otroligt att höra honom. Var, he, varje dag är det självreflektion, mm. ber om feedback, vad har jag gjort som ledare idag? Vilken del hade mm. jag i det här? Hur reagerade du av det? Alltså, en enorm mognad och inre liksom förståelse för, vad, för hur man kan agera på ett bättre sätt som ledare. Mm. Så att man kan ju plocka det bästa av den Mm. delen av samhället där det finns sådana tydliga krav på att du ska förstå dina medarbetare och få dem att göra saker som, som kanske inte känns naturligt eh, mm. lätt om du inte har en trygg ledare som, liksom litar, som sk skapar trygghet omkring sig också. Men jag jag, bara, jag bara tänker, Du sa något också innan om, om det här med att ledaren har megafon framför munnen. Mm. Att bara, bara genom att du är ledare så är du en slags förebild. Du, du, du sänder ut signaler, och folk kan med risk se upp till dig. Alltså att det, du har det bara genom att du är ledare. Mm. Så du behöver ta ännu mer större ansvar utifrån Exakt. vem det är och förstå att du skickar omed, alltså undermedvetna mm. signaler. Och jag tänker att jag tror många ledare fortfarande, även om det har blivit mycket bättre, men jag tror att en ledare, på att avdramatisera det här med att kunna jobba med sig själv, att gå i terapi, att, mm. att, att våga, liksom, vad det nu kan vara, att läka eller vad det nu kan vara. Att man har en ledare som vågar prata om mm. de grejerna mm. och kanske till och med om man egen egna erfarenheter, någonting så att, så att man inte känner, för jag tror fortfarande det finns generationer som, som känner att det där ska man inte pilla i eller att det känns konstigt. Mm. Eller att man vågar inte gå till en chef och säga jag skulle vilja ha mentorsamtal en, en gång i månaden för att jag har grejer jag behöver bearbeta. Mm. Att man kanske inte vågar, men har du en ledare som har sagt wow, det här, det är det, liksom... Mm. Så det tror jag också man skulle kunna vara en förebild. Så jag tycker jag nästan att jag nästan skulle vilja bjuda hit den som ställde frågan och fråga liksom, berätta vad är det som har hänt? Nu? <här> <tjärna>. Det är <här> ja, energi där. Alltså. Ja. Ja, men jag tror att vi sett fingret på någonting som är ganska viktigt här inför vad det gäller morgondagens fredagsskåp och det är att du behöver ha den här insikten för att lyckas med vad det nu är du försöker göra. Därför att Tjänster och produkter blir ju mer och mer lika och det som skiljer, det är ju, liksom, det är ju vår kreativa förmåga och vår förmåga till innovation. Mm. Liksom. Innovationspsykologi. Vi har ju Leif Dente som har forskat i Sverige och gjort metaanalys av 3000 studier på vad är det som, som triggar innovation. Mm. Jätte är intressant och du behöver ha en annan slags ledarskap för att få ut det här mm. um, och, och ta med hela dig själv som ledare in i den situationen. kan liksom inte flyga här upp utan du måste förstå och älska din verksamhet. Det tror jag är jätteviktigt. Um, en, an, en annan sak bara att jag måste få ge en känga till... Um, um, jag tänker på den här funktionen HR som finns på, på verksamheter idag. Och för, för Ja, nu har jag varit i yrkeslivet i 35 år. Men HR, Human Resource, var ju någonting annat då. Och jag har känt att den funktionen har ju tappat sin roll. Den har gått förlorad på något sätt, för Human Resource, det är human. Det handlar om att vara mänsklig, av människa i en organisation. Nu tycker jag man har plockat ut human ur Resource. Om man liksom säger, oh, we are, I'm a people person. Jag tror att man ska vara en person person. Att vi är individer. Vad är, hur är det att vara människa i den här organisationen idag? Eh, och jag, jag vet ju hur man tränas. Jag har själv gått HR-chefsutbildningen. Och jag har liksom det här i mitt bagage. jag ser också vilka stora hål det blir när man bakar ut den här pizzaren så himla hårt. Eh, och det som faller igenom blir ju individer. Och nu har vi dessutom en situation där en ganska stor del av befolkningen lider av, så här, ska jag säga, psykisk ohälsa, men det är ju ett reglage. Va? Mental fitness vill jag säga istället. Hur, hur mår du just nu på en skala? Och många mår inte jättebra. Det är klart att de, de finns ju på våra arbetsplatser också. Och vad gör vi med det? Liksom? Och vad har vi för ansvar som, som ledare och arbetsplatser? Där tror jag att HR har blivit mer en institution, där man, eller institution, men en avdelning där det sitter, eh, nu säger jag med här, snälla tjejer som vill hjälpa till och vill göra, men de hamnar sittandes med årshjul och nu ska vi... Eller fega med. chefer som ä, låter HR Ja, så får ni, Ja, ni för de, ni ska anställa rätt personer och så ska ni hjälpa oss att göra av med de här, för de här fungerar inte längre. Så att det är liksom, ja, det behöver till någonting annat och jag tror att det, det, den, det ledarskapet måste ut till där det faktiskt händer. Vi kan inte ha en avdelning som dessutom inte klarar av jobbet just nu. Mm. De är inte designade för det. Men apropå Miriams svordom där är snälla tjejer, så <laughs> finns det en lyssnare som undrar, så här, leder män och kvinnor på olika sätt och i så fall hur? Leder män? Jag tror det så, lever. Mm. När leder män och kvinnor på olika sätt? Jag tänkte, det är en tradition att jag bryter mot att svara på frågan. <laughs> ja, jag var också lite nyfiken på hur ni tänker på Eh, vi pratar ego, vi pratar terapeut, vi pratar innovation. Och så tänker jag på psykadelika som inom entreprenörsvärlden, men också om man tittar över andra sidan Atlanten och så vidare, lyssnar också på Nils von Heine tror han heter, som pratar om, har blivit shaman från liksom, kommunikationsdirektör på Electrolux, och så blir en business-shaman. Och man eh, kanske då, jag vet inte vad han... Business-shaman? Ja. Wow. Det lät väldigt spännande. Eh, ja, det men, låter men det här liksom med att till exempel använda psykedelika då, som gör att du kan få ego död men också innovation och så vidare. Vad är er input? För det är också någonting som mer och mer blir terapeutiskt. Eh, kommer in Vilket i. nytt spår du kom in på där. Ja, mm. Spännande. älskar det här samtalet. Är det någon som har någon tanke? Annars hoppar vi in på män och kvinnor. Ja, men jag, jag tänker att som har, eftersom ni tog så lång tid på er, och <laughs> så äh, tänker jag på apropå meditation som du sa där Micke förut, som jag äg, tack och lov hade en vaken mamma som inledde mig på det för mm. jättemånga år sedan och en av de få saker jag har gjort i princip dagligen i mm. väldigt många år. Och, och då fick Dalai Lama höra talas om att eh, i väst vill de veta varför ska man meditera, kan man, vad blir effekten? Jaha, okej, okay, då forskar vi på det i Steinfeld och ser vad händer om man mediterar. Och då, efter, nu vet vi att förut trodde man att nervcellerna dog successivt, man föddes med ett kit och så dog de av. Nu vet vi att hjärnan är så plastisk, det kan bildas nya synapser, vi kan hela tiden få den att växa. Och vi behöver inte ha psykedelika för det, det funkar med meditation. Alltså, det är då man kan verkligen mäta hur hjärnan byggs om plastiskt med det. Och det är ju otroligt fiffigt att vi har en medfödd förmåga att kunna liksom utvidga vårt nervsystem och expandera och naturligtvis också utsätta oss för nya saker som där vi inte är trygga och behärskade i vår lilla kokong. Då kan vi också växa i hjärnan. Så det tycker jag är vägen att gå, att göra det som att använda, liksom den, odla den inneboende förmågan att expandera, växa och inte ge Nej, det låter säkert... Vi har redan ja. allt vi behöver. Ja. Ja. Jag säger det, det igen. Den sociala på filmplattor. Då vill jag lägga in, för jag tror, även om du sitter och pratar om psykedelika, vi pratar om att vi har det redan i oss, så är det en längtan efter något. Alltså jag tror framtidens ledarskap måste koppla upp sig mer mot något som är större än oss själva. Vi, måste bara, vi kan inte bara ha innovativa ledare. För att vi, Jag tror många, många gånger gör vi saker bara för att vi kan, men vi vet inte riktigt om vi varför vi gör det? Alltså vi utvecklar saker för att vi är så kreativa, vi har sån mental kapacitet, vi kan, alltså bara tänk på allt vi kan, vi har fixat, vi är människor. Men alltså om inte visdomen ökar i samma takt som vår kreativitet och vår skaparglädje, då tror jag, då är inte jag säker på att det är så jädra kul med innovation. Utan det beror ju på vad vi innoverar, vad det är vi... Och då måste vi ha en idé om det här. Då måste vi ha en ny idé om... Då måste vi ta tillbaka livet, kärleken, Gud och bort med pengarna. Vi måste göra något skifte här. Annars kommer vi fortsätta att köra på och prata, ska vi ha svamp, ska vi ha koka? Utan vi, vi längtar efter liv. Och ser vi nu den digitaliseringen och AI, jag vill inte lägga för mycket värderingar, men jag kan också bli rädd för vi kopplar bort själva kontakten. Mm. Helt plötsligt så blir våra vänner vänner med en skärm där de kan ställa sig in. Men vad händer med människan? Mm. Vad händer med oss? Och där tror jag att framtidens ledarskap skulle jag önska, även vad det är du leder, att börja också titta, du behöver komma i kontakt med den här grejen. För att det blir viktigare att leda planeten åt en rätt riktning än till högre lönsamhet eller till sitt ego. Mm. Men, och här tror jag vi är ett skifte. Och tittar du redan i, i skolan, lågstadiet, så pratar vi inte om de här grejerna. När jag är ute och föreläser för elever och de får ställa alla existentiella frågor de bara kan någonsin komma på, liksom, mm. som vi samtalar om. Så säger vi pratar inte om det här, mycket. Mm. Vi pratar inte om det här varken hemma eller något, utan du ska bli något, fortfarande det här, du ska in i maskineriet. Så jag tror framtidens ledare, som jag önskar, det är också de som vågar, ställa ny, vågar vara modiga nog och ställa nya, nya frågor. Ja. Vad ska jag vi med det här till? Jag tror jag också svara på ha? gamla frågor. Jag, jag, blir, jag, blir, jag blir så jädra taggad av det, det du säger, för att jag funderade igår kväll på, för då läste jag en artikel om, liksom, eh, om det här GB, eller Glay, de som äger alla glass över hela världen. Mm. Så de, liksom, de har tagit över glassmarknaden i hela, det finns liksom, åker du till Grekland, åker du till Cypern, åker du till, till Spanien så är det GB. Och så allt det här de har bara köpt upp liksom sen 40-talet alla glasstillverkare. Jag tänkte, vi behöver inte uppfinna saker, vi behöver börja göra glass igen. Alltså det, vi behöver börja göra glass som inte är utspädd skummjölkspulver, utan vi måste hitta entreprenörer som brinner och stoppar en hjärta. du pratar om den här kraften, någon som kopplar upp sig mot den positiva kraften, inte som fucking står och gör löpande bandglass utan en enda droppe kärlek. Mm. Ja, men allt handlar ju om mer mer. mer. Oh. Att vi har lärt oss att vi är en brist. Det, vi, allt ska bli större. Mm. Varför det? det? Men återupptäck saker, gör saker igen. Titta, snacka med indianer och läs filosofi. Ja, men, för det behöver vi paus för reflektion. Ja. För vi har redan ja. allt vi behöver. Nej, utan att bli löjlig kring det. Men det är ju så. Det, när allting blir för mycket på en gång. Och det, vi är inne på en av mina spaningar, det där att vi tappar förmågan att göra det faktiskt, för allt är serverat hela tiden. Och om AI ska ta över även våra relationer så tappar vi förmågan att vara samexistera med andra och det emotionella liksom, vi tappar det längs med vägen. Men här tänker jag också då kvinna och man som nu frågan Ja just det, fråga men om vi tittar, om vi skulle snacka mer feminin och maskulin, alltså energi som vi alla, båda har, det är inte man och kvinna, så är det ju mer vi behöver in mer, som jag ser det, i den feminina energin. I vilan, i det gröna, där, lugnet, intimitet, närheten. Vi måste våga lita på att det behövs nu. Mm. Så inte vi gör kvinnor till män, eller så här, för då tappar vi hela grejen. Utan vi måste våga vara modiga nu att våga vila i, i det i det mer feminina om du frågar mig. Och när du säger vi, vem menar du då? Nej, men jag skulle nog säga att hela vårt samhälle präglas av en maskulin... Eh, liksom, eh, mm. den, den, den driven. Eh, men att... och jag menar det är väl inte... Jag tänker ibland om man ser liksom allt ifrån på hockeyrinkar till huliganer, det är inte många kvinnor vi ser mm. där som, som mm. ställer till det eller står och kastar bengal i huvudet på varandra, det är väldigt få. Alltså. Jag, vet inte, men jag, jag får en sån känsla att vi behöver ha, vi behöver, jag skulle gärna, jag tycker det är en bra idé, Sätt, låt kvinnorna få ut sig redan. Mm. Det, är... det, det är ju inte på individnivå som man <laughs> kan generalisera, för det finns väldigt manlika kvinnor och vice versa. Men jag tänker på en sak, apropå något vi har nämnt det här med fight or flight, som man länge trodde var de enda två alternativen, hur, med trauma och stressrespons. Mm. Till Kerstin Unes Moberg bland annat, en forskare hos oss här i Sverige började tala just om oxytocin, det här mm. amnings och lugn och rohormonet. Mm. Och att det kvinnolika sättet att försvara sig när, när hotet är övermäktigt, det är att spela död, eller freeze då som du sa. Och det här har man inte känt till. Och då tänker på Kristina doktorn läkare som var åkte, jag tror det var i Bosnien hon var, där det var en massa kvinnor som hade blivit våldtagna i, i krig och blev utfrysta av sina samhällen för att de inte gjorde motstånd mm. och då, då hon förklarade att det här är det enda sättet för en ett däggdjur att överleva om det är liksom fem galna hannar, det är att spela död om man ska finnas kvar för sin avkomma. Mm. Det är inte att ta upp fighten utan spela död är väldigt ändamålsenligt i vissa situationer. Och det förstod man inte förut för man hade bara det manlika mm. tolkningsspråket så att, att kunna förstå helheten och förstå värdet av, eller vad det betyder mm. att kunna bära ett barn i nio månader och, och, och kunna ta hand om det och vilja. Det handlar inte om att nedvärdera, uppvärdera eller tränga in någon som känner sig mer manlik eller kvinnolik eller transvestit eller vad det nu är, men bara förstå att det här är kompletterande gåvor mm. som man kan utveckla och respektera. Och ett könstypiskt sätt att leda för kvinnor, det är att ställa frågor för mm. att få alla med sig. Tycker du att det här låter som en, en bra lösning? Och det kan, om man har väldigt manlika ögon, tycker man, vad är det för en osäker ledare? Mm. Vet hon inte vad hon vill? Mm. Måste hon fråga om råd? Mm. Ska ge, ge hit en riktig ledare? Mm. Och så det gäller liksom hela tiden öka medvetenheten. Vad finns det för olika ledarstilar? Precis. Okay. Men jag, också, jag, jag håller inte med, jag, håller med lite grann. Men jag, tänker, jag tror att vi behöver lära oss vad den nya mannen är. Och jag är uppvuxen, alltså det tog mig 38 år att bli man och bestämma mig för att jag är en man, jag trivs att vara man, jag är stolt att vara man. För jag har liksom alltid tänkt att män är det fel på, män är dumma och man kan inte vara som en man och liksom det massor massa grejer. Och så helt plötsligt så bara, wow, jag är man, wow vad häftigt! Så jag tänker, manligt kvinn... Förlåt, jag kan vara så nyfiken, vad var det som gjorde att du helt plötsligt så här, Mm. Jag åkte på Mankind Project. Ah, okay. ah. Och eh, det var liksom det som... Kom hem. Det var som komma hem. För det har liksom inte varit ett ideal för mig, jag har varit livrädd för det här. Ja. Jo Joel och Kalle, skriv ner det här nu. Det jag tänker är att det är en palett. Mm. Så Vi måste måla med hela paletten. Mm. Och det är det som alla måste lära sig. Så, unga tjejer, unga killar. Det, vi måste ju förstå varandra. Det är inte bara meditera, vi måste också förstå manligt-kvinnligt. Och vi har det inom oss, vidare. men det, vi måste, en tavla blir intressant om vi målar med alla färgerna. Mm -hmm. Precis. Jag hade en... Jag tror att tiden är inne för partnerskap. Mm. Inte broderskap och systerskap. Jo, jo, på sitt sätt naturligtvis. Men det viktiga är att vi möts någonstans. Unga, nu kanske i Sverige ändå men så här unga arga feminister eller, eller maskulister eller vad man nu ska kalla de här olika sidorna som, som bara säger nu är det våran tur och nu ska vi och så, så ersätter du det du inte vill ha med mer av samma, det vill säga nu är det våran tur och nu och så blir det ett det blir en fight. Mm. Jag, det är vår tur. Alltså, ja, partnerskapet tur. är så här, när min dotter fyller 18 så tänkte jag så här, det saknas någonting, det saknas en rit där jag som förälder kan överlämna min dotter till livet själv och säga så här, mm. jag har varit din mamma i 18 år. Mm. Nu har jag gjort så gott jag kunnat med att ge dig det du behöver för, för att kunna göra det bästa och det mesta av ditt liv som du vill ha det. Så jag överlämnar dig till livet. Och så samlade jag ihop de absolut klokaste kvinnorna jag kände. Och så satt vi runt vårt stora matbord och så fick alla så en till två minuter och ge min dotter levnadsvisdom. Wow, vad fint. Som en rit. Eh, och så, slut, så skulle jag hålla på slutet, men jag började alltså, Helt omöjligt wow, att höra vad jag sa, men hon fick ändå sådär, men, men budskapet, det som kom fram mellan snyftningarna, det handlade om att jag, jag sa till... Um, hon hade också ytterligare sen en, en, en fest för sina kompisar då, helgen efter, och det var en massa 18-19-åringar. Så sa jag så vill jag klinga glaset, så vill jag hålla ett tal. Och så sa jag, det, det är eran tur nu. Alltså, det, på många sätt så, kvinnor har liksom fått ta för sig. Um, för att uttrycka det milt, för att komma dit där vi är nu. Mm. Och vi ska förstå att vi står på axlarna på de kvinnor som har fört den här kampen för oss hit, naturligtvis, för att vi ska kunna nå dit där vi är idag. Så ni ska inte tänka att det aldrig varit jobbigare att vara kvinna där idag, för det har aldrig varit så bra, missförstå mig mm. rätt, som det är att vara kvinna idag. Men vi har ju långt kvar. Världen har långt kvar, men det är tid för partnerskap. Partnerskap med, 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 med männen, partnerskap med ja vad det nu kan vara, istället för att säga att nu, det är inget krig vi ska föra, utan vi ska öppna, gå med öppen hand och säga så här, hur gör vi det här tillsammans? Och jag tror att mer av det beteendet um, gynnar partnerskap och gynnar vår, vårt, vårt samhälle idag. Men, och killarna behöver också hjälp och komma tillbaka och in i partnerskapet, mm. ja. från soffan, bort från tv-spelet, upp och kroka arm, mm. och hur bygger vi en värld tillsammans? Hur mm. tar vi ett ansvar tillsammans och är vuxna? Mm. Eh, det, var, det stod väl, det är väl hashtaggen för det här mediehuset, liksom. <laughs> hur kan vi liksom bli vuxna? Mm. Ja. Jag tror vi längtar alla efter samma sak, vi längtar efter gemenskap, vi längtar efter varandra. Mm. Också, den här stressen har gjort oss polariserade så att det, det, det blir mer reaktionärt, vi reagerar på varandra snarare än att ta tid och våga vara lite sårbara och lyssna in varandra. Mm. Att egentligen inga kvinnor som vill männen illa, männen vill inte kvinnor utan vi måste hitta platsen neutralt, som vi sitter här och kan prata utan att mm. gå i livet på varandra, utan mm. det är okej. Okay. Det jag tror det är så, så viktigt. – Jag alltså. tänker att bara utforska det man inte vet. För jag, ibland i diskussioner så kan jag få tanken att fråga en person är du är intresserad av det du inte vet, eller vill du bara berätta vad du vet. För att Det blir två helt olika mm. dialoger. Mm. Så att jag försöker göra det jag inte vet till min bästa vän, för jag tror att det är det som kommer att hjälpa mig i situationen när jag är lite lost. Och mm. säga okej, vad är det jag inte vet just nu som mm. jag behöver reda på för att ta mig ur det här? Liksom. Mm, en, en, en fråga på din, din dotter. Mm. Vad, vad tyckte hon om mm, ritualen? Och är, och har någon av er haft liknande liksom, mentorer, ritualer och så? Men först, hur reagerade din dotter? Um, men hon tyckte det var jättehäftigt. Hon kände sig, tror jag, uppskattad och hedrad av alla som hade rest dit för hennes skull. Och liksom att, att vi höll det sådär. Um, så där. Så det var väldigt det var fint och kärleksfullt på alla möjliga sätt. Men det som var mer jag ska inte säga förvånande, men som, som gjorde mig väldigt tacksam och glad, det var ju veckan efter när jag faktiskt fick sitta en stund med tjejerna när de hade middag. Sådär. Um, och jag höll det här anförandet liksom till dem allihopa, så var det några som kom fram efter och sa såhär wow, “Wow, det är aldrig någon som har talat till oss på det här sättet mm. tidigare”. Utan de var ju vana med sig, “Hur ska vi liksom, uh, i deras communities och liksom, sådär?” väldigt självständiga, otroligt duktiga och, och kapabla och kompetenta tjejer, men de har liksom satt ribban så otroligt högt. Mm. Att jag måste vara stark och jag måste... Nej, det är partnerskap som gäller. Eh, mellan generationer och mellan könen och mellan eh, samhällen, länder, nationer, vad vet jag? Men jag tror att den tiden inne, och den reaktionen var eh, jättehäftig, för det anbringade ju helt andra liksom, snack, den festen då, man hade den, de hade en öl i handen och liksom istället för det vanliga snacket. Liksom. Vilken, vilken fin gåva, verkligen. Och ja. Hoppas många tar efter de hör här. Jag tänker på det som, som ni talar om också med, med mansrollen. För många år sedan så intervjuade jag för SVT Lars Forssell och han berättade att han har varit på repmånad, eh, som väl inte finns längre knappt, Men, och då satt de och frös i tältet, det var iskallt och alla gubbarna skröt om olika bravader och bedrifter och framgångar tills en man plötsligt berättade om när han var jättekär som ung och äntligen fick med sig sin älskade ut till någon sommarstuga och var alldeles full av, av extas och förväntan och inte riktigt fick till det som han ville med henne. Så Jag misslyckades, jag kunde inte, jag var, blev helt impotent. Och då, som, då blev det som det blev 20 grader varmare i tältet. Mm. Alla började berätta om misslyckanden. Mm. Ja, nu gråter jag också, jag, tänker jag. Mm. Jättefint. Mm. Det är liksom sårbarhet. Mm. Och det ger styrkan. Det är bara, för mig är det bara modiga män som vågar gråta. Och att det är inte svaghet. Mm. Mm. Jag hade en <går> situation med ett gäng 24-25-åriga grabbar på en fest där de satt också och snackade så här vanligt. Och så var det en som vågade öppna upp och sa, är det någon av er som går och pratar med någon här? Och plötsligt så var det fler och fler. Mm. Så att jag tror det var så här, 30 av dem Jag jag gör också men ingen var, hade vågat prata om liksom och Också att det blev sånt vackert sårbart liksom, eh, samtal. Eh, och jag tror, men jag tror, ni, har inte ni kvinnor också, ni har, fått, ni har haft sy och ni har haft i olika ställen där ni har mött och kunnat kanske prata. Ja. Vi män har inte riktigt, Nej. jag vet inte vad vi har haft för plattformar där vi har kunnat vara sårbara och det är väl mycket det som handlar om mansgrupp idag och, mm. och olika sådana här aktivitet att vi behöver, vi behöver kunna... Och jag tror kanske vi behöver mötas först lite innan vi träffar er. Alltså för, att, för att det blir så lätt också att vi... Men att, att vi inte är vi trygga liksom. Det är klart och nej, vi ska. Nej, nej, ja, men alltså, som när du åkte iväg på det här som förändrade ditt liv när du var 38. Mm. Mm. sånt! Ja! Mm. Jag följer ju med på... Men det finns inte så mycket för kvinnor däremot? Lite nej, andra. nej. Nej, och det kanske du borde göra, men jag tänkte, så vi har också lite naturliga plattformar med, med gäng och, och olika konstellationer där vi kan snacka om det och vara sårbara och, och bara rip it. Men jag tycker det kommer mer och mer sånt också, nu, alltså retreat och kusken, hela är och, till Bara det inte blir så här också att vi ska bränna männen på bål, för det är inte mm. dikt man vill heller. För att jag, ibland kan jag uppleva att det är så här, nästan ilska och nu ska vi... Alltså, jag, jag tänker också att det, det, det är inte heller det, det är dit vi vill. Vi kan bränna vår skam på bål. Not a det vi Nej. Det ska bränna varandra. Men det, det finns... Och den Nej, man får byta det. huvudet av skam. Mina vänner, tiden går fort här. Det Oj. är faktiskt dags att gå vidare. Stort tack för att ni har svarat på våra lyssnarfrågor. Oj. Oj. Dags att gå vidare. Det är nämligen dags för en utcheckning och frågan lyder, vad har du lärt dig idag? Vi börjar med Sebastian, varsågod. Mm. Jag har lärt mig att jag vill ta lunch med dig och snacka och dig och dig. För jag vill, dels känner jag det här med liksom att hitta kunskapen bakåt, eh, liksom att, att stanna upp och eh, ja, leta bakåt, jag älskar det här, liksom, den här visdomen. Min mamma är också storyteller, så jag är väldigt stolt över liksom, så här, med att förmedla den kunskapen vidare. och liksom. lyssna på de äldre och lyssna på visdom eh, och ursprungsbefolkningar tyckte jag var fantastiskt härligt. Eh, och eh, också, ja, men, jag känner att jag gärna tar en lunch med alla, vi kanske ska ta allihopa. <laughs> Mm. Eh, nej, men det tycker jag inte var så himla fokuserad här och nu alltid och framåt utan bakåt. Använda mina backspeglar mer. Mm. Tack för att du svarade på frågan Sebastian. Det var bara... <laughs> första gången. <inte> bara. <laughs> Avrunda då. Tack. Plötsligt. Miriam, vad har du lärt dig idag? Oh, wow. ja. Min känsla jag tar med mig härifrån är att jag vill ha mer av allt. Jag tycker om alla klokheter och visdomar. Det här med att vara, liksom, vi är precis där vi ska vara och allting kommer att bli bra. Ehm, att jag inspireras av den livshållningen och försöker leva efter den. Ehm, jag känner mig väldigt inspirerad av ehm, indianhövdingen och jag måste absolut ta mer information av dig så att jag kan utforska mer. För jag tror att det där är... Det är dit vi behöver gå, tror jag, den typen av vishet. Tillbaka till naturen och tillbaka till oss själva för att lösa det vi har framför oss och så. Um, det är ju det vi gör när vi står inför en kris, när någonting är alldeles för stort. Då går vi till kyrkan eller då liksom. Jag, jag tror att, ja, jättevärdefullt, verkligen. Um, jag eh, blivit jättenyfiken på, på din bakgrund och liksom hur du får ihop det här med kommunikation och by byråarbete men samtidigt också ha insikten om din resa eh, tillbaka till dig själv. Uh, och när du hittade liksom, din stolthet i att vara man och att vara du och allt det där. Att det, det är så jävla viktigt och många unga, framförallt grabbar, behöver veta det. Jag skulle vilja att min son käkar lunch med dig ja, ja. Uh, och liksom, snacka om det, för han, han, det är tufft alltså. Mm -hmm. uh, han blir 18 i år, han har haft liksom, han blir tilltuffsad. Uh, och sagt att det är inte, inte okej. Okay. Jag, mm. jag känns inte okej. Okay. Jag får skit för grejer jag inte har gjort flera hundra år tillbaka i mm. tiden. Mm. Så att det är klart att han blir lite loss. Så att jag har lärt mig att jag tror att mer av det här vi gör idag, vi fyra främlingar kan samlas eh, tack vare det här gänget i den här studion eh, och initiera samtal som jag hoppas lever efter mm. de här timmarna på något sätt. Så. Mm. Så mer av det, det tar jag med mig. Det har jag lärt mig. Mm. Mm. Tack Miriam. tack Vad har du lärt dig då Annika? Ja, jag har lärt mig att, eh, jag tänker på Jan Cederqvist, en reklamman som skrev en bok som, om synkronicitet, att mm. hitta, som heter Slumpen är ingen tillfällighet. Och, eh, jag bad en väninna som hade läst den påminna mig, vad är det som är viktigast för ungefär tio år sedan? Vad, hur, om du summerar den boken. Säg ja till sånt som du reflexmässigt skulle svara nej till var mm. ett sätt att öppna sig för synkroniciteter. Och den tänkte, jag tänkte på det när jag fick den här frågan. Två timmar tycker jag är ett långt samtal. Kan vi vara underhållande? Kan det vara spännande för någon att lyssna så länge när vi inte har förberett och vet inte vad de andra gästerna är och inte har. Är det möjligt? Och min ryggmärgsreflex. Jag bad att få en timmes betänketid och sen till. Jag, nej, men säg ja nu till det och så upptäcka att det finns så otroligt värde och tilliten i. Att, att de här mänskliga mötena kommer att berika och ge nya starta nya tankebanor, öppna nya dörrar, det är ju helt underbart. Så tack allihopa mm. för massor med, med ny inspiration, som jag, jag kommer att citera er. Mm. <laughs> <laughs> det är så jävla förberedd hela tiden. Det blir bra. hur, Ja, det är mycket ja, du... ja, ja, Tack, Annika, varsågod, Nej, men Jag tycker också så här, liksom, jag, jag skrev någon, jag vet inte, var någon för inför de att ju mer... Jag, jag tror att Tommy Hellstedt när jag träffar honom och om med, honom, men just det här, att ju mer vi försöker kontrollera livet, ju mindre liv finns det kvar att kontrollera. Att någonstans ta sig tillbaka till livet igen. Och jag tycker också igen det här, det jag lärt mig är att återigen, mycket, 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 mycket ha tillit till att livet är smartare än dig. Att vi kan sitta här nu skulle ingen människa av oss på mänsklig plan kunna förstå hur det är möjligt om vi skulle se evolutionärt att vi sitter här just nu. Utan det finns en väldigt fin plan att vi hamnar här. Och jag också då känner att det finns så mycket hopp för vårt nu i det här samtalet. Att vi, vi jobbar med olika saker men vi, det, det trycker på och att jag får finnas i det här sammanhanget med, med er tre är så, så värdefullt för mig. Alltså. Så jag kan bara, bara säga tack till er och tack livet. Mm. För att det lär mig att bara chilla, mycket. chilla. Mm. Wow. Mm. Wow. Ja. How wow. How about that? How about that? stort tack för att ni har varit med. Det, är så här, det finns faktiskt eh, några minuter kvar, så jag är, är nyfiken så här, är det någonting som inte har sagts här, som behöver sägas? ja så vi, finns det vi, så vi fick, tillfälle att göra det nu. Vi fick ju önskemål om två spaningar. Och jag som är en duktig flicka förberedde då marionetterna så att vi lär oss propagandamaskineriet. Vi är alla utsatta för all desinformation. Men den andra saken mm. har också med ursprungsbefolkningen att göra. Som jag tycker är fullständigt belyst i neon just nu när allting stresstestas och skakar omkring oss. Och det är igen ursprungsbefolkningarnas ständiga... Eh, Ritual, eller vana att visa tacksamhet. att göra det, Jag mm. tänker, gud vi har ett, ett varmt hem, det är inte sönderbombat, vi har vatten i kranen, vi har mat på bordet, vi har vänner, vi kan titta på film. Alltså, jag är enormt tacksam för mm. det, för det blir så tydligt nu när det är så många som lider, så fruktansvärt många, och barn som amputeras utan bedöm, Och det, det är vidrigt runt omkring. att då visa tacksamhet, inte bara för Eh, för det med människor, och allt det man har omkring sig utan som indianerna och andra ursprungsfolk brukar göra, för, för vattnen som, som ger oss eh, och släcker vår törst, för vindarna som, som vänder vädret, för växterna som ger oss mat, för djuren som lär oss att leva i samhörighet. Alltså tacksamhet är något av det bästa man kan göra för att stilla sitt mm. nervsystem, för att, öka glädje och njutning och ha vett att uppskatta det nu mm. om någonsin. Så det tycker jag är ett ord Tack. som jag gärna vill förmedla. Påminn också våra barn om tacksamhet. Jag gör det varje kväll. Tack så mycket, Jag skulle också säga de som lyssnar och sådär att jag tror också jag skulle skicka med att, att känner man, är det någon där ute som lyssnar på det som känner någonstans intuitivt att det är någon förändring du står inför som du behöver göra just nu eller att du känner att du att det skaver för mycket så vänta inte. Utan gör den förändring du behöver göra nu. Och att, att det kanske inte bara är för din egen skull utan jag tror det också kan finnas ett högre syfte just nu när människor känner att det är något som inte stämmer längre. Att, att se dig som heltidsanställd på Livet AB och, och, och gör jobbet liksom. Både för dig och för, för liksom planetens skull. Jag tror det. Jag vill verkligen skicka, skicka med dig. och vara modig i det. Mm. Det, är att inte vara, alltså det är modigare att gå emot sig själv. För då räknar man iskallt, man har ett liv till, det har man säkert, men ja, skjut inte upp det. Vill Nej, just jag tror det känns kännas lättare imorgon eller nästa vecka mm. eller nästa. Det går inte att gå runt och vänta på det där. Utan mm. det är nog, men jag tror också, jag läste någonstans, men den här 1%, om du gör någonting 1% bättre varje dag, så alltså efter ett år så har du förbättrat någonting med 300 eller procent. 30 mm. Man behöver inte göra en total förändring, men jag tror att det, det börjar alltid med att vi förändrar hur vi tänker. Vi kan inte göra annorlunda om vi inte tänker annorlunda. Och för att tänka annorlunda så kanske vi behöver en liten knuff eller inspiration mm. eller vad det nu är. Och då säger jag igen, vi har redan allt vi behöver, det finns där ute, det finns på Youtube, det finns i böcker, det finns i poddar, det finns i samtal. Sök mm. det nya och, och när vi hittar rätt så känner vi ju det i hela systemet. Så att vi behöver liksom logga ut för det här från operativsystemet som vi har suttit i större delen av livet och så säga såhär okej okay, om jag, om det nu är möjligt för mig att manifestera hur min framtid och mitt liv ska se ut, hur ska det då se ut? Och sen börjar jag tänka åt det hållet och så gör jag någonting annorlunda varje dag. Då kommer förändringen. För vi har inte kommit så här långt bara för att komma så här långt utan det är klart att det finns ju rörelsekraft bakifrån och en vilja att utvecklas framåt. Mm. En människa föds ju med en intuition att vilja växa och transformeras mm. från födseln. Det är därför vi lär oss krypa och gå och så. Det avstannar inte för att vi blir äldre, mm. utan det finns ju, vi fortsätter ju lära och gärna fortsätta- utvecklas så länge vi lever. Det är ju den nya vetenskapen mm. som faktiskt visar det. Mm. Så där vill jag också liksom dra tillbaka en parallell till det du nämnde förut som vi inte gick in på. Det var att Många har ju hört om, om eh, Sustainable Development Goals- som FN eh, har tagit fram. Och att Inner Development Goals fram, liksom, har framtagits som eh, ett sätt att förstå vad vi behöver förändra inom oss själva för att nå dit. Att jag faktiskt rekommenderar att, att man, man kikar på det och ser: Vad finns det här för mig? Vad, kan, vad gör de här egentligen? De har ju gått ifrån ett sånt här snack kring runda bordet till att ha 400 hubbar ute i världen med människor som vill förändra, mm. som börjar samlas kring den här kraften. Mm. Men de, de börjar inifrån och ut och inte utifrån mm. och in. Det är ju skillnaden tror jag. Mm. Mums. Mm. Jag tänker jag skicka med att säga upp dig om du har en dålig chef, starta eget, bli entreprenör. Men också så här, allt handlar inte om att vi behöver liksom inte man behöver inte alltid rädda världen eller komma på den smartaste ai utan gör lite jävla god glass med riktig grädde liksom, eller vegansk eller vad man vill göra. Men, så jag tänker, är det någon som eh, vill ha mer inspiration kring att se upp sig, bli en ledare själv och så, så skriv till mig. Jag tror att uppgifterna finns där så kan ni få lite tips på våra poddar och testa på lite gratistjänster och sånt här för att starta sitt, sin egen dröm. Sitt eget AB, mm. fast också med juridiskt AB. Det lite så du också Annika, spring, alltså det här med, om, du är, om du är ledarskap som är sjuk, alltså mm. rädda dig själv. Mm. Sök mm. inte älska någon till förändring mm. och lite till och lite till, utan det du har rätten att dra. Så, alltså, växa upp och ta ansvar, sitt inte och tyck synd om dig själv. Utan så... det, det behöver ju inte bara vara jobb, det kan vara en relation, mm. det kan vara en miljö. Du lever ju som är inte är till för dig. Alltså... Mm. Mm. Kan man säga så här då, du får den chef du förtjänar, du får den relation du förtjänar. För det är ju inte förrän man växer upp och inser så här, okej. Okay. Det kanske ligger ett visst ansvar hos mig också att göra någonting. Och jag menar inte att man får det för att man är dålig, utan det är mer så här, ja men jag kan förändra. Och det är därför responsibility, jag tycker om det uttrycket, mm. alltså, the ability to respond det handlar inte om att det är ditt ansvar allting som händer dig, men det är din förmåga att svara på det som händer mm. som gör att du kan göra någonting åt din situation. Så... Jag tycker det är viktigt att skilja på offer och offerroll. Mm. Alltså för att det ibland är människor offer. Naturligtvis, men offer. Naturligtvis. Eh, men, naturligtvis. Men någonstans så visst, vi, eh, jag kan ju se i min, i, min, i min utmaning att kunna sätta gränser, lyssna på mig själv, så har jag också hamnat i situationer där jag utsatt mig för saker som kanske var felaktiga, men jag har också gett permission till det för att jag inte kunnat sätta gränser. Alltså, så att det, det är väl ett, ett givande och Men jag, jag tycker inte om sådana här ordspråk heller, Så det säger, It takes two to tango. Nej, ibland är det inte så. Ibland går man på stånd och slår till en, men då kan ja, man säga men inte vad det precis. Ingenting är sagt eller vi. Nej. Nej. Mm. Så att, uh... Jag också, det är min mm -hmm. nya... Om vi visar upp saker i skärmen så har jag den här, Fuck Yes och No thanks. <laughs> det, är, det är min påminnelse om eh, liksom, vad jag... Härligt. Min... Ja senaste ledordet. Ja. Jag kommer nog behöva dem några år och öva, sen kan jag ta bort dem. Jag har också så här, enda vägen ut är in. Precis, there is no way out, only through. Mm. ja, precis oh, cool. Vad roligt det var att träffa er. Ja. Tack så fan. mycket. Ja, verkligen. Eftersnacksen då, uppe på... <laughs> Efter på. Ja. Säg upp dig, gör glass, lyssna på urinvånare och flytta ut i skogen. En bra ledare. Stort tack hörni, verkligen. Vi har några nästa steg här att gå igenom och sen är vi klara för idag. Så, kneg och deg är tillbaka 29 januari, nästa vecka alltså på måndag klockan 13-15. Du kan följa Antagonia live både på YouTube och Spotify. Och har du idéer eller vill samarbeta eller koppla ihop så kan du höra av dig till info.kopla.se. Stort tack för att du har varit med oss idag. Vi är tillbaka nästa måndag igen. Tack och hej. Tack och hej. Tack så mycket. Tack och hej. Kalle, innan vi reser oss upp, vill du ta lite bilder? Är det okej okay med er?